Ja, men jag tror att jag har satt på ljudet. Ja, jag har ljudet på. Nu ska vi se jävla. När avstånd, social distansering, hemskola och hemarbete förra året vidtogs för att minska smittspridningen så satte det också ljuset på att hemmet för många långt är ifrån den trygga platsen det borde vara. Färre människor som ser, ingen som frågar varför du inte kommer till jobbet. Ökad isolering, ökad arbetslöshet, oro och ekonomisk stress. Larmrapporter från hela världen i kölvattnet av lockdowns, men också tydliga signaler här hemma. Ur allt detta beslutade justitieutskottet i början på året att under våren genomföra en digital hearing kring ett av våra stora samhällsproblem, mäns våld mot kvinnor och våld i nära relationer. Idag när vi samlas här för denna utfrågning så gör vi det i skuggan av en mörk vår där ytterligare kvinnor har dödats i vårt land av män som man tidigare har delat sitt liv med. Dessa kvinnor är långt ifrån de första och kommer tragiskt nog inte att vara de sista som mister livet i denna många gånger helt osynliggjorda form av samhällspandemi. Långt många fler utsätts för misshandel, både fysiskt och psykiskt. Det handlar inte om relationsbråk eller familjetragedier, utan om grova brott, såsom mord, misshandel och kvinnofridskränkning. En brutal och skrämmande verklighet mitt ibland oss, som vi alla måste orka se och där vi som samlat samhälle måste göra mer. Dagens utfrågning om våld i nära relationer är ett sätt för oss ledamöter i justitie- och socialutskotten här i riksdagen att få möjlighet att både få en lägesbeskrivning, hur ser det egentligen ut, få ta del av några goda exempel på vad som görs och ta del av några tankar och förslag hur vägen framåt ska se ut, vad mer behövs göras. För även om vi i politiken, partierna emellan kan se olika på problem och lösningar så är det gemensamma målet tydligt. Mäns våld mot kvinnor ska upphöra. Det är ett av de jämställdhetspolitiska delmålen som vi antagit i bred enighet och som handlar om att kvinnor och män, flickor och pojkar ska ha samma rätt och möjlighet till kroppslig integritet. Vi börjar såklart inte från noll idag. Sverige har under många år varit ett föregångsland när det gäller att bekämpa mäns våld mot kvinnor. Från kvinnofridslagen för snart 25 år sedan till samtyckeslagstiftning, en 10-årig nationell strategi för att förebygga och bekämpa mäns våld mot kvinnor, strängare straff och mer resurser på området. Men det räcker inte. Mer måste göras. Fortfarande är våld i nära relation ett av våra stora samhällsproblem. Och jag vill som ordförande för justitieutskottet hälsa alla ledamöter, inbjudna gäster och experter från olika myndigheter och organisationer samt du som följer detta på riksdagens hemsida eller SVT Forum varmt välkommen till denna utfrågning. Mitt i denna pandemi är den digital. Vi har några ledamöter på plats här i riksdagen, desto fler uppkopplat digitalt. Och alla ledamöter och inbjudna gäster behöver också komma ihåg under hela denna 3 timmars sändning att slå av mikrofonen efter sin fråga eller sitt anförande. Vi har delat upp dagen i 3 olika pass och vi ska börja med lägesbeskrivningen. Hur ser det ut idag? Och jag börjar med att hälsa utredare Anna Gavell Fransell varmt välkommen, enheten för statistiska undersökningar på Brå. Ordet är ditt. Tack så mycket. Jag ska dela min presentation här. Ska vi se.
Syns min presentation? Ja. Jättebra. Och vi kommer att ha en liten signal efter 7 minuter som ljuder. Och därefter har du 1 minut att runda av. Jättebra, tack. Ja, jag vill börja med att tacka för den här inbjudan. Brå ansvarar ju dels för den registerbaserade kriminalstatistiken i Sverige. Men vi genomför också flera stora frågeundersökningar. Och en av dessa är nationella trygghetsundersökningen som genomförs varje år, kallas NTU. Och inom ramen för NTU 2013 så lade vi till en speciell frågemodul med frågor specifikt då om brott som sker i nära relationen, som parrelation. Och resultaten från den här frågemodulen publicerade vi i en rapport 2014. Och den här resultaten från kartläggningen visar bland annat att ungefär 25% av kvinnorna i Sverige och 17% av männen i Sverige någon gång i sitt liv har blivit utsatt för brott i en nära relation. Och det här är då i åldern 16 till 79 år. Och när det kommer till psykiskt våld så såg vi att upprepade kränkningar är den vanligaste typen av våld. Och när vi tittar på fysiskt våld så är misshandel då vanligare än sexualbrott, som också ingår i den här kategorin. Men här vill jag specifikt också lyfta sexualbrott, därför att där ser vi en väldigt stor skillnad i andelen utsatta bland kvinnor och män. Det var nästan 9% av kvinnorna och knappt 1% av männen som uppgav att de någon gång hade utsatts för sexualbrott i en nära relation. Sen ska man komma ihåg att det är svårt att mäta nivåer över tid. Så det här ska snarare ses som ett mönster för hur utsattheten ser ut och inte som absoluta nivåer. Och bland dem då som uppgav att de utsatts någon gång under sin livstid, de fick följdfrågor om ifall utsattheten hade skett under det föregående året. Och i det här fallet då så handlar det om 2012. Och där ser vi att det var ungefär 7% i befolkningen som uppgav att de blivit utsatta för brott i relation under det föregående året. Och som vi ser på den här bilden så uppger kvinnor och män i relativt lika utsträckning att de har utsatts. Men vi såg också att även om utsattheten ser ut att vara jämnt fördelad mellan könen när ett specifikt år studeras, så är det en större andel kvinnor som uppger att våldet har varit upprepat, och det är en betydligt större andel kvinnor som haft behov av sjukvård. Sen såg vi också att det var bara 4% av de som blev utsatta under 2012 som uppgav att de hade polisanmält händelsen eller någon av händelserna. Så det här visar ju på ett enormt stort mörkertal. Och här tänkte jag nämna att vi har dels förberett för en ny frågemodul om brott i nära relation som ska inkorporeras i NTU. Men den är för närvarande framskjuten något på grund av pandemin. Men vi har också utvecklat en specifik frågemodul om utsatthet i hemmet under pandemin. Alltså inte specifikt i en nära relation, men brott som skett i hemmet. Och den frågemodulen ingick i årets datainsamling som har skett under våren. Och data från den här frågemodulen kommer levereras till Brå i slutet på maj, och vi kommer sedan börja analysera det här materialet. Men publiceringsdatum för den rapporten är inte satt ännu. Och när vi istället då tittar på statistiken över polisanmäld misshandel mot personer över 18 år, så ser vi för män en minskning över tid. Det är den gula linjen vi ser här. Och antalet anmälda misshandelsbrott mot män har minskat med 4% under 2020 jämfört med 2019. Och för kvinnor så har istället skett en svag ökning över tid. Och antalet anmälda misshandelsbrott mot kvinnor har ökat med 3% under 2020 jämfört med 2019. Och det vi ser i statistiken också för 2020 är att bland de polisanmälda misshandelsbrotten som skett mot män, så har 45% skett av en gärningsperson som är bekant med den utsatta, och för kvinnor så är motsvarande andel 80%. Och en naturlig följdfråga här blir ju då om vilka effekter pandemin kan ha haft. Och i januari 2019 då infördes nya brottskoder för misshandel av bekant.
Och det här innebär att den tidigare brottskoden som fanns för bekant i närstående parrelation, det är den ljusblå linjen som man ser under 2018. Den delades upp i två olika koder. Dels bekant närstående genom familjesläktskap, vilket är den rosa linjen. Och bekant genom annan typ av bekantskap då, som är den gula linjen. Och brottskoden för närstående genom parrelation, det är den mörkgröna linjen, den har funnits även tidigare år. Och i samma veva som de här koderna infördes så minskade antalet anmälningar gällande misshandel mot kvinnor i parrelation tydligt i januari 2019. Och därefter så låg antalet anmälningar på en lägre relativt jämn nivå under 2019. Sen ser vi under det första kvartalet 2020 så ökade antalet anmälningar av misshandel mot kvinnor i parrelation drastiskt jämfört med 2019. Här bör då noteras att den här ökningen av anmälningar av misshandel mot kvinnor i parrelation, den började redan innan pandemin bröt ut på allvar i Sverige. Och ökningen avstannade i april och antalet brott låg därefter på en mer jämn nivå fram till augusti ungefär, och sen minskade det något under hösten. Och samtidigt som vi ser den här ökningen för brottskoder då, gällande misshandel mot kvinna i parrelation, så noterades minskningar i motsvarande storleksordning, framförallt för misshandel mot kvinnor närstående genom familjesläktskap, alltså den rosa linjen som vi ser under 2020. Och det här mönstret ser vi även när motsvarande brottskoder för män studeras och även i alla polisregioner. Och Brå har analyserat den här utvecklingen av polisanmälningarna tillsammans med polisen och åklagarmyndigheten. Och den här kraftiga ökningen i början av 2020, den sammanfaller med att polismyndigheten genomförde en systemomläggning i DUR 2, som är det system där anmälningar om brott registreras. Och den här systemomläggningen innebär helt enkelt att användarna söker fram och väljer brottskoder på ett annat sätt än tidigare när de ska registrera en anmälan. Och Brå har också gjort en övergripande kontroll av brottskodernas kvalitet. Och det här visar på att en stor del av de anmälningar som registrerades under brottstypen närstående genom familje- eller släktskap under 2019, de skulle egentligen ha registrerats som brott i parrelation. Så de här faktorerna, när man väger samman dem, så innebär det att Brå gör bedömningen att den här ökningen av misshandel mot kvinnor i parrelation som syns för första halvan av 2020 åtminstone delvis ska tolkas som en effekt av att det har blivit en mer korrekt registrering av brottskoderna för misshandel mot kvinna. Och Brå har också för avsikt att göra en mer grundlig kvalitetsstudie av brottskoderna och ta fram ett skattat resultat för den här perioden, samt fortsätta undersöka kvaliteten av brottskoderna för 2021. Sen tänkte jag avsluta med att säga något om dödligt våld i nära relation. Den här bilden visar antalet kvinnor respektive män som dödats av en partner eller före detta partner under de senaste 4 åren. Och snittet för kvinnor under den här perioden ligger på 15 kvinnor per år. Och ser man ur ett längre tidsperspektiv så låg genomsnittet på 20 kvinnor per år under 1990-talet och nästan hela 00-talet också. Och därefter så minskade genomsnittet till 16 kvinnor per år under perioden 2008 till 2017. Och som sagt, snittet för 2017 till 2020 ligger på 15 kvinnor per år. Tack. Yes, jag stannar där. Vi tackar Anna-Gabelle Frenzell från Brå och går vidare i programmet och lämnar ordet till Åsa Wikowski, verksamhetschef för kvinnofridsenheten vid Nationellt centrum för kvinnofrid, NCK. Tack så mycket och tack för inbjudan. Det är alltid viktigt med utfrågningar och möten i ett viktigt ämne som mäns våld mot kvinnor, och särskilt i dessa dagar känns det oerhört angeläget att vi samlas för att se vad vi kan göra för att förbättra situationen för de våldsutsatta kvinnorna. Tidigt lyfte FN:s generalsekreterare frågan om de våldsutsatta kvinnornas situation under pandemin
Isoleringen skulle medföra en ökad utsatthet, vilket gjorde att vi i NCK förberedde oss och hade en beredskap för arbetet på kvinnofridslinjen för att ha en beredskap för förändringar i samtalen. Vi övergick också till att ha all utbildningsverksamhet digital eftersom alla utbildningar i princip stängdes ner i fysisk form. Vi märkte också av ett stort tryck från medier och övriga myndigheter vad gällde förfrågningar och beställningar av material. Vi gjorde också satsningar för att nå ut med information. Särskilt viktigt under tider av isolering att man nås av information om att det finns en stödtelefon. Så vi annonserade på olika språk som vi tidigare inte hade gjort så stora satsningar på. Men nu hade vi fokus på det. Vi tog också fram 4 punkter med viktiga åtgärder som vi presenterade i april 2020 för att kunna ge stöd när tillfället till ett fysiskt möte är så litet. Hur ska man då kunna visa att man är beredd att hjälpa eller hänvisa vidare? Vi såg som sagt att fler också sökte kunskap om våld. Det blev en stor efterfrågan på våra utbildningar och det har hållit i sig. De digitala utbildningarna som vi hade var ju förstås en stor fördel för oss att det redan fanns på plats. Och det finns ju stora fördelar och möjligheter med digitala utbildningar men också utmaningar när man inte träffas och kan bryta erfarenheter och åsikter i rummet eller när man kan avläsa reaktioner som föreläsare. De nationella webbstöden som vi haft möjlighet att ta fram innebar att vi kunde samla resurser så att man lätt kunde hitta alternativ och hänvisningar om man mötte en våldsutsatt kvinna. Och vi såg också att det var ett rekord för den webbkurs om våld som vi har tagit fram tillsammans med Socialstyrelsen och Länsstyrelsen. Det fanns en digital lösning på plats som man kunde använda direkt när samhället ställde om. Och vi såg till exempel att verksamheter som Folktandvården använde webbkursen som kompetensutveckling under våren när man sparade resurser för sjukvårdens räkning. Vi såg också att den här ökade efterfrågan på kunskap innebar att fler yrkesgrupper var mer uppmärksamma och ställde frågan om våld. Och det är förstås livsavgörande att få frågan om våld för en våldsutsatt kvinna. Vi såg också ett ökat fokus på arbetsplatsens betydelse. Det kan vara en frizon från våld och hänvisas man till mer utökat hemarbete som var en följd av restriktionerna så innebar det ökade risker för den som var utsatt för våld. Det var ett stort fokus på den här frågan i medierna där man diskuterade risker med ett ökat hemarbete vilket medförde att både arbetsgivare och fack hörde av sig för att fråga hur man på bästa sätt kan stötta medarbetare och kollegor som riskerar en ökad isolering och en ökad utsatthet. Hur ska vi kunna bidra till att fortsätta upprätthålla en kontakt för att signalera att vi finns där när du behöver oss? Jag nämnde kvinnofridslinjen som viktig förstås för vår beredskap under pandemin. Vi kunde förvänta oss 2 olika scenarier. Det kunde ju bli fler samtal på grund av ett ökat våld. Det kunde också bli färre samtal just för att det var svårare att kontakta stödtelefonen. När 2020 var slut så visade det sig att vi hade haft fler samtal till kvinnofridslinjen än någonsin tidigare. Det var nästan 47 000 besvarade samtal vilket innebär 128 samtal per dygn från en våldsutsatt kvinna eller någon i hennes närhet. Våldet är sig likt i samtalen till kvinnofridslinjen men vi ser några förändringar. Dels att det är fler som kontaktar kvinnofridslinjen som finns i kvinnans närhet som har frågor kring hur man kan ge bästa möjliga stöd när man har möjlighet att träffas åtminstone via ett digitalt möte. Hur handlägger jag och visar på alternativen? Anhöriga och vänner är extra uppmärksamma i tider som dessa.
Och det är också så att allmänheten vill veta mer. Vad kan jag göra? Kan jag bidra i min bostadsrättsförening till exempel för att sprida information om kvinnoprislinjen? Vi upplever att det finns en större förståelse för de utsattas situation. Och man är också medveten om var ansvaret för våldet ska läggas. Och det är säkert ett resultat av den ökade utbildningen som vi har sett också. Det man säger på kvinnofridslinjen är att man upplever att omgivningen är mer medveten och observant idag. Det finns också en oro kring praktiska problem i samtalen när nätverket minskar och man har färre externa kontakter. Det blir svårare när man själv blir sjuk till exempel, för barnen riskerar då att vara mer hos förövaren. Det är också så att om man i vanliga fall har tät kontakt men kanske befinner sig i en riskgrupp, så att man avråds för att hålla en tät kontakt rent fysiskt. Och det kan också bli svårare att lämna relationen. Och det är tydligt att det kan vara så att restriktionerna används som ett argument för att man inte ska träffa vänner och familj. Det här praktiska problemen leder också till en ökad ensamhet. Det blir svårare att lämna ett dåligt förhållande. Och många unga upplever att de är mycket ensamma, och det kan vi ju tro leder till en ökad psykisk ohälsa, den upplevda ensamheten. Många isolerade grupper blir ännu mer isolerade i tider som dessa, och det är förstås katastrofalt när vi istället skulle behöva ha en ökad insyn för att kunna vara ett stöd. Vi får också fler samtal som handlar om en digital dating som har lett till övergrepp. Och många säger att det kan vara så att ensamheten gör att kvinnan, trots att hon vet vad som väntar henne, återvänder. För det är förödande att vara ensam. Den här ensamheten gröper ur kvinnans psykiska hälsa. Och då funderar vi förstås på hur vi ska kunna rusta oss och andra samhällsaktörer när restriktionerna släpper, när det blir ett öppnare samhälle igen. Och vi tror att det finns ett ökat behov av stöd för den våldsutsatta kvinnan, så att det gäller att vi har en beredskap för det. Att vi använder och har rutiner och kunskap, det måste finnas på plats. Så att finns det möjlighet i tider som dessa att utbilda sig, så använd tiden till det. Och ta också vara på engagemanget i det fortsatta arbetet mot våld. Nu när vi har tvingat se en väldigt allvarlig konsekvens av våldet, så måste vi ta vara på det engagemanget i det fortsatta arbetet mot våld. Kunskapen om vad som behövs finns. Det handlar om att vi ska se till att använda den i vårt fortsatta arbete mot våld. Tack så mycket, och vi tackar Anna och Åsa för de inledande dragningarna på området lägesbeskrivning, och lämnar ordet fritt för ledamöter. Och först ut är Linda Westerlund Snäcke, Vänsterpartiet. Tack så jättemycket, och tack för två väldigt bra dragningar. Mäns våld mot kvinnor är ju någonting som inte bara sker i Sverige utan även överallt i världen tyvärr. Och där har Istanbulkonventionen spelat en viktig roll. Tyvärr har ju Turkiet nu frånträtt konventionen. Polen är på väg att frånträda. Det här är länder som ofta hävdar att mäns våld mot kvinnor inte sker i så hög grad. Ofta med motivering att det här är våld som helt enkelt inte sker, med olika religiösa förklaringar. Vi vet att antalet allmälningar i Sverige är höga tack vare att det är en stor acceptans att anmäla det här våldet. Det låter konstigt i bakgrunden. Det är någon som har på mikrofonen digitalt, så att om alla slår av det så ska det nog lösa sig. Så min fråga är: kan den här tyvärr internationella trenden att frånträda Istanbulkonventionen påverka benägenheten i Sverige att anmäla mäns våld mot kvinnor? Och
hur kan det här påverka och kommer mörkertalen i sådan fall, kan de växa? Tack. Tack. Vi tar även Helena Willemsson, Centerpartiet. Borde ju av. Så ska jag ta om. Tack för bra dragningar. Jag ska dra lite kortare. Centerpartiet har ju tillsammans med januaripartierna medverkat till ökade satsningar på bland annat kvinnojourerna under de senaste åren. Och det är bra, men ärligt talat så känns det lite som att man jobbar i fel ände av kedjan. För det viktiga bör ju också vara att jobba med att första slaget aldrig faller, aldrig utfärdas. Och min fråga är om ni har några kloka synpunkter på vad som är viktigast att jobba i förebyggande syfte båda två. Och bland annat NCK nämnde ju att det finns ett ökat intresse och kompetensbehov från kommunerna att jobba med den här frågan. Och bedömer ni också att kommunerna och socialtjänsterna är redo för det förslaget som kommer? Att man i socialtjänstlagen ska definiera en uppgift för kommunerna att faktiskt jobba förebyggande med männen? Tack så mycket, och vi lämnar ordet inledningsvis till Anna Gavell Fransell från Brå och därefter Åsa Wikowski. Ja, tack så mycket. Angående den första frågan när det gäller Istanbulkonventionen och om ett utträde från Turkiet och om andra länder också skulle gå den vägen, om mörkertal kan växa, det är en jättesvår fråga att svara på. Vi har ju i Sverige ändå ett klimat där vi faktiskt talar om de här frågorna. Och jag tänker att det finns ju vissa länder som har en kultur där man inte alls pratar om den här typen av frågor. Och i internationella undersökningar av våld mot kvinnor så brukar de länderna också ligga ganska lågt i prevalensen. Alltså i andelen kvinnor som säger att man är utsatta. Som sagt, vi har högre andelar i Sverige, men delvis så beror ju det troligtvis på att vi har ett sånt klimat där vi faktiskt talar mer om de här frågorna. Tack. När det gäller den andra frågan så tror jag att jag lämnar över till NCK. Lämnar vi ordet till Åsa. Tack så mycket. Ja, när det gäller Istanbulkonventionen så är det ju oerhört sorgligt att det finns länder som lämnar eller funderar på att lämna en juridiskt bindande konvention där det så tydligt stadgar att vi ska arbeta förebyggande och bekämpa våldet mot våldet mot kvinnor. Där man också är så tydlig med att det här är en jämställdhetsfråga, så att det är helt i enlighet med hur Sverige har implementerat det arbetet. För Sverige har Istanbulkonventionen haft en stor betydelse som jag ser det. Och det har också varit tydligt när vi har granskats av Grevio att vi har fått beröm för väldigt många av de insatser som vi har gjort. Fått beröm för väldigt mycket arbete som har gjorts. Men man har också påpekat att det finns mycket arbete som återstår att göra. Och där är säkert det förebyggande arbetet en väldigt viktig del i det. Nästa fråga, hur vi ska arbeta förebyggande. Jag tror väldigt mycket på att fler och fler försöker identifiera, ställa frågan om våld
till alla man möter, oavsett om det är Försäkringskassan, sjukvården eller socialtjänsten, så att man tidigt identifierar den som kan vara våldsutsatt, eller att vi sprider kunskapen om att det finns hjälp att få om du känner någon som är utsatt för våld. Så det tror jag är en del i arbetet. Ju tidigare desto bättre. Den kunskapen har vi. Det finns vetenskaplig grund för att vi ska ställa frågan rutinmässigt. Det svåra med det förebyggande arbetet är ju att nå de vi behöver nå. Vi har till exempel fått i uppdrag att ta fram en lärarhandledning så att man i gymnasiet kan diskutera det här i klasserna med utgångspunkt från att sex ska vara frivilligt. Den nya sexualbrottslagstiftningen som är så oerhört betydelsefull för samhällets syn på sexualbrott. När det handlar om socialtjänstens möjligheter att arbeta även med våldsutövarna, så får vi väl se hur det är tänkt att beskrivas. För att vi är ju också väldigt tydliga med att våld är kriminellt. Så att vi får väl se hur man har tänkt sig att det arbetet ska struktureras och byggas upp. För det handlar ju väldigt mycket om att vi som samhälle signalerar att våld är otillåtet. Man ska inte behöva utsättas för våld i hemmet. Och vi ska också komma ihåg de barn som växer upp i familjer där det förekommer våld. Så att... Tack. Vi har fyra frågeställare kvar och lämnar ordet till Johan Persson, Liberalen, följt av Annika Hirvonen, Miljöpartiet. Tack och tack för bra föredragningar. Jag har en fråga framförallt om hur det ser ut i andra jämförbara och relevanta länder. Jag tänker till exempel på Norden. Kan man se motsvarande utveckling där jämfört med Sverige? Och sen dessutom, om man har sett det, har Brå sett något som på något sätt är intressant ur ett svenskt kontext? Vad har de gjort som i så fall har varit framgångsrikt? Eller alternativt, vad har de gjort som har varit riktigt, riktigt dåligt, som har drivit på detta åt ett annat håll? Tack. Annika Hirvonen. Tack så jättemycket för era dragningar och för ert viktiga arbete. Det är ju otroligt glädjande att höra att organisationer som till exempel Folktandvården och andra har använt sig av utrymme man har fått till följd av pandemin för att utbilda sig och fortbilda sig. Jag har två frågor. Dels utifrån att vi i Miljöpartiet nu sitter i regering där vi arbetar fram åtgärdsplan eller åtgärdsprogram mot mäns våld mot kvinnor. Vilka åtgärder, om ni fick välja två, skulle vara de absolut viktigaste för att förebygga och förhindra våld? Och en fråga kring sexualbrotten. Jag var ju med och arbetade fram samtyckeslagen i den parlamentariska kommittén och senare i riksdagen. Och jag måste säga att jämfört med vad vi trodde att effekterna skulle bli, så har ju alla förväntningar slagits otroligt positivt. Samtidigt är jag orolig för att vi också ser en normförskjutning kopplat till kommersiell exploatering av kvinnor i prostitution och människohandel. Igår såg jag hur användandet av sugardating-sajter uppmärksammades och att det används i högre utsträckning. Och jag är särskilt orolig för de som är barn mellan 15 och 18 år som utnyttjas sexuellt mot ersättning. Och jag undrar vad ni kan se där hos Brå. Och om ni kan se någon koppling till våld i nära relation och något mönster kopplat till de här attityderna. Tack. Tack. Vi lämnar ordet till Anna kopplat till jämförbara länder och eventuell normförskjutning till att börja med. Ja, tack så mycket. När det gäller andra länder, så i samma veva som vi publicerade den här rapporten som jag nämnde i presentationen 2014, så kom även FRA, alltså Fundamental Rights Agency, med en rapport där de tittade på våld mot kvinnor
inom EU-länderna. Och det man kunde se generellt är, där hamnade ju Sverige väldigt högt i andelen utsatta. Och även övriga länder i Norden gjorde det också. Men och där, det var lite det jag var inne på innan också, att olika länder har ju ganska olika samhällsklimat och ja, man pratar inte om frågor som rör våld mot kvinnor på samma sätt i alla länder. Men de nordiska länderna är ju mer lika varandra. Och när det gäller frågan om normförskjutning och gällande kvinnor och exploation och som utnyttjas mot ersättning. Det är en bra fråga. Jag kan inte riktigt svara på den, för jag tänker att där hade man nästan behövt göra någon form av attitydundersökning för att titta liksom på hur människors attityder kring de här frågorna ser ut och i så fall kanske hur de har förändrats över tid. Men det är inte någon undersökning som Brå har gjort, så jag kan tyvärr inte svara mer ingående på den frågan. Och det viktigaste till ett åtgärdsprogram? Ja, väldigt bra fråga. Jag tänker lite det som Åsa Witkowska var inne på tidigare, att ja, men dels jobba vidare med det här med att man ska våga ställa frågor om utsatthet, men man ska också kunna ta hand om svaren som kommer. Och sen tänker jag att det är viktigt att jobba liksom förebyggande i skolan och gärna börja i väldigt unga åldrar helt enkelt. Och prata med barnen redan när de är små om normer och könsroller, vad som är okej, vad som inte är okej och så vidare. Tack. Vi lämnar ordet till Åsa Witkowska. Tack. På frågan om andra länder i Norden vill jag komplettera bara med att säga att kvinnofridslinjen har varit en modell för andra nordiska länders stödtelefon. Så det tycker jag att vi ska vara extra stolta över i Sverige. Frågan kring sexualbrott är svår för mig att besvara, men jag vill poängtera det jag sa tidigare, att det starka signalvärdet ska verkligen inte underskattas med den nya samtyckeslagstiftningen. Den har varit oerhört betydelsefull för att förändra attityder, och det är det som verkligen är viktigt i det här ämnet, att vi ändrar attityder. Och två åtgärder som Annika Hirvonen efterfrågade som jag ser som särskilt viktiga att prioritera. Det handlar om utbildning, för med ökad kunskap så kan vi förändra attityder. Jag ser också att samverkan är nödvändig. Det finns så mycket kunskap hos alla samhällsaktörer som vi behöver använda tillsammans, så att vi känner att vi jobbar tillsammans i det här nätverket runt kvinnan, så att hon känner att det finns en stark process som ska hjälpa henne till rätta. Det finns ingen risk för att hon hamnar mellan stolarna. Så utbildning och samverkan är de åtgärder som jag hoppas att man har möjlighet att prioritera fortsättningsvis. Tack. Vi lämnar ordet till Andreas Karlsson, Kristdemokraterna, följt av Ellen Juntti, Moderaterna. Tack så mycket, och jag vill instämma i de tack som har riktats till Anna och Åsa här från inledande dragningarna. Jag vill ställa en fråga till NCK och Åsa Witkowska med anledning av de här uppgifterna om att det har varit fler samtal än någonsin, 47 000 samtal, 128 samtal per dygn. Det kan ju instinktivt, när man hör det först utan att höra den fortsatta dragningen, så kan man bli väldigt oroad över detta, men jag tolkar det ändå som att det har varit kanske en positiv signal med tanke på att omgivningen har varit mer observant och mer medveten. Men finns det någonting ytterligare att säga om de här siffrorna? Vad ligger i dem? Vad är er uppfattning att andelen utsatta kvinnor också har ökat i samtalen in till kvinnofridslinjen? Och min andra fråga på det temat handlar om, är det rätt ingång för den som är orolig eller har sett signaler eller har frågor utifrån att man är mer medveten och observant? Är det rätt ingång att ringa till kvinnofridslinjen, eller finns det andra aktörer som ni ser skulle behöva ta ännu större utrymme så att inte de verkligen utsatta trycks undan i telefonköer och så vidare? Hur ser kapaciteten ut? Det är min fråga utifrån mina frågor utifrån den information vi fick. Tack. Och därefter Ellen Juntti, Moderaterna.
Ja, och jag vill också tacka för föredragningarna. Jag tänkte på partiledardebatten i Agenda här för ett tag sedan. Då togs ju den här frågan upp och det blev lite infekterad stämning där ett tag. Men det sades ju här också att man måste ju våga ställa frågorna även om de är känsliga, och sen måste man vara beredd på att höra på svaren också. Och jag har ju själv jobbat i Göteborg som polis i väldigt många år och utredd grova kvinnofridskränkningar och också utredd brott mot barn. Så att just den infekterade frågan om hur stor andel det är som har invandrarbakgrund, det måste man också våga ställa. Och inte av elakhet, utan helt enkelt för att kunna hjälpa till på ett bättre sätt. Det är i alla fall min målsättning när jag brukar ta upp det här. Jag har ju haft väldigt många utredningar med kvinnor då som har bott i Sverige 10, 20, 30 år som inte kan en bokstav svenska. Och det är faktiskt verkligen sorgligt att se hur de är fångna i sina egna hem. Och ofta så när de kommer till polisförhör så berättar de ju då hur... Ja, nu hörs ni kanske. Ja, och det är så otroligt sorgligt att se hur utsatta de här kvinnorna är i och med att de inte kan svenska. Och ännu sorgligare är att det är väldigt många barn som är i de här hemmen som måste stå ut och leva med våld i hemmen. Jag skulle vilja fråga Brå då, att finns det tillräckligt mycket kunskap när det gäller det här med tanke på att den här extra utsattheten när man inte kan språket? Behövs det mer forskning och finns det några förslag hur man skulle kunna hjälpa de här familjerna ännu mer? För att som sagt, de är otroligt utsatta och mitt syfte med den här frågan är att jag vill hjälpa dem, inte någonting annat. Tack. Tack så mycket. Vi lämnar ordet till Åsa Wikowski kopplat till frågorna NCK. Tack. När det gäller frågorna som jag fick om kvinnofridslinjen så tror vi ju att en orsak till de ökade samtalen är just en ökad kännedom om att det finns en nationell stödtelefon, en ökad kunskap bland yrkesverksamma så att man hjälper oss att sprida material och information om stödtelefonen. Det bidrar säkert till att mörkertalet minskar så fler vågar söka hjälp. Och vi ser kvinnofridslinjen som ett första steg till en förändring där man sätter ord på det våld man har varit utsatt för kanske första gången, när man beskriver i vilken situation man befinner sig i för en utomstående. Det är så otroligt viktigt med den första kontakten. Och jag tror att det skulle vara väldigt lönsamt, väldigt effektivt att satsa mer resurser på kvinnofridslinjen för att ha möjlighet att ha en förstärkt bemanning så att vi kan svara på ännu fler samtal. Det tror jag skulle gagna väldigt många. Och sen finns alltid möjligheten att från kvinnofridslinjen hänvisa till andra som kanske är mer specialiserade på det som efterfrågas. Men kvinnofridslinjens stora tillgänglighet är viktig och det gäller även de grupper som Ellen Juntti lyfte, de grupper som är särskilt isolerade, att möjligheten finns till tolksamtal till exempel. Och det var ju en av Grevios rekommendationer att vi ska arbeta för att nå grupper som är svåra att nå. Tack. Tack, vi lämnar ordet till Brå. Tack så mycket. Ja, när det gäller frågan om det finns tillräcklig kunskap om de här grupperna så håller jag med om att det är ett stort problem att man når inte alla utsatta grupper. Och i den kartläggning som vi gjorde som publicerades 2014 så tittade vi på utsattheten utifrån om man har svensk eller utländsk bakgrund. Och där kunde vi inte se någon direkt skillnad i utsatthet beroende på då om den utsatta personen hade svensk eller utländsk bakgrund. Men som sagt, vi vet också att det finns ett problem med att de mest kanske isolerade och utsatta grupperna är svåra att nå med den typen av undersökningar. Så absolut tycker jag att det behövs mer forskning på området. Sen så tänker jag att polisen har ju till exempel haft en del kampanjer både i kollektivtrafiken och även så här på sociala medier och liknande. Och om jag inte har helt fel så tror jag att de har haft de här kampanjerna
översatta till lite olika språk för att också kunna nå fler människor och liknande. Så att det finns, jag tänker att den typen av verksamhet är väldigt viktig att fortsätta med, att man fortsätter med den med olika informationskampanjer och såklart att de översätts till olika språk. Men som sagt, mer forskning tycker jag absolut att det behövs. Tack så mycket. Vi tackar Anna Gabell Franzell från Brå och Åsa Wikowski från NCK för de här inledande delarna. Jag vet att det är fler ledamöter som både här i lokalen och digitalt önskar ordet. Men vi är tvungna att gå vidare i programmet och hoppas att möjlighet finns för fler frågor framöver. Ni som begär ordet digitalt mejlar till kansliet enligt tidigare instruktioner och inte i systemet här. Jag lämnar ordet över till vice ordförande i justitieutskottet. Tack så mycket Fredrik, och vi ska nu gå in i avsnittet som handlar om goda exempel och vad görs. Vi har ju redan berört det lite grann vid vårt inledande pass här, och först ut, man skulle nästan kunna tro att det handlar om en tv-produktion i detta, för det var närmast en tv-övergång från Anna Gabell Franzell på Brå här som nämnde just polisens kampanjer. För först ut i det här avsnittet är just Mats Löfving som är regionpolischef för Stockholmspolisen och ställföreträdande rikspolischef. Och jag ger ordet till dig Mats. Varmt välkommen till justitieutskottets öppna utfrågning om våld i nära relationer. Ja, en stort tack, vice ordföranden, och tack så mycket för möjligheten att få tala inför justitieutskottet i det här väldigt angelägna ämnet. Min utgångspunkt är givetvis att närmare 20 kvinnor om året mördas av närstående män i Sverige. I ett polisperspektiv så tar vi emot 60 000 brottsanmälningar om året som rör just våld eller sexualbrott mot kvinnor och barn. Och då ska vi samtidigt betänka att det här är ett område med ett stort, närmast gigantiskt mörkertal. Det är angeläget för oss att komma framåt som samhälle i den här frågan. Jag kommer tala i tre olika perspektiv. Jag kommer tala om det vi har gjort, vad som har hänt, nuläget och vad vi behöver göra framåt. Jag kommer använda tre bilder som stöd. För 2 år sedan så beslutade polisen om en särskild satsning på våld mot kvinnor och våld mot barn. Det är en väldigt konkret satsning. Den rör 300 särskilda miljoner och vi har anställt 350 civila experter enbart för att arbeta med det här området, våld mot kvinnor och våld mot barn. Det är en fråga om resursförstärkning. Men vi kan också lägga märke till att vi behöver utveckla våra metoder. Alla de här brottsutredningarna i det närmaste leds av åklagare. Vi måste ha gemensamma metoder med åklagarna. Våra metoder måste också ta höjd för att å ena sidan kallas vi i akutläget till en lägenhet där en kvinna misshandlas av sin man. Det finns barn i lägenheten. Men å andra sidan kan det vara så att en kvinna kommer med en bekant till polisstationen och anmäler att hon har blivit misshandlad av sin man på en semesterresa i Spanien för ett halvår sedan. Det är på väldigt varierande sätt den här typen av brott kommer till polisens kännedom, och vi måste ta höjd för att vi har metoder som kan hantera alla typer av brottsanmälningar till polisen. Vad vi också kan se är att vi har en hemläxa i attityd. Det är viktigt för oss att påverka våra attityder.
Vi har 34 000 medarbetare. Vad har vi för attityd i förhållande till kvinnor som misshandlas av sina närstående? Och på vilket sätt kan polisen använda den starka röst vi har i samhällsdebatten? Det duger inte med att polisen har en sund attityd, utan vi måste använda vår röst för att påverka hela samhällets attityd. Det har vi gjort bland annat med debattartiklar. Ni ser den artikeln på bild där vi talar om oss själva. Vi talar om behovet av förändrad lagstiftning och vi talar framförallt om samarbete, samverkan och i synnerhet om kommunernas roll. Ni hörde också Anna från Brå resonera om de kampanjer vi har haft för att påverka människors attityd och inte minst kvinnors benägenhet på olika språk att våga anmäla den här typen av kriminalitet till polisen. Jag är nu, som Andreas sa, regionpolischef i Stockholm. Här har vi i februari växlat upp det här arbetet till ytterligare en nivå. Vi kallar det gryning, ett ganska väl hävdat namn. Det finns ett sådant arbete sedan ungefär 1,5 år tillbaks. Nu har vi växlat upp det till ett nytt beslut, gryning 2.0. Det betyder att vi har tillsatt en särskild ledning. Vi har tagit oss fram i de här 5 olika täterna. Vi fortsätter arbeta med våra metoder. Vi bygger väldigt mycket relation och samarbete. Jag vill kanske särskilt framhålla Länsstyrelsen i Stockholm och Operation Kvinnofrid. Jag vill också framhålla samarbetet med Stockholms stad och kommunerna. Men jag ser att efter mig här på förmiddagen så kommer också Olga som är ordförande i Unison. Den typen av organisationer är också väldigt viktigt för oss att bygga just relation och samarbete med. Vi har en förstärkt resurs i Stockholm. Av de här 350 nationella anställningarna så har vi ungefär 120 förstärkta civila experter här i regionen. Vårt arbete med norm och attityd, det blir aldrig klart. Vi fortsätter påverka samhället. Vi fortsätter arbeta med våra 34 000 medarbetare och inte minst med oss själva, oss chefer. Vad har vi för attityd när det gäller den här typen av kriminalitet? Och vi gör till exempel jämförelse med hur vi hanterar våld mot kvinnor, till exempel jämförelse med skjutvapenvåld i kriminella nätverk. Vi jobbar mycket med till exempel Brå, Linnéuniversitetet för att utvärdera de försöksverksamheter vi arbetar med för att bli ytterligare vassa. Vi gör mindre utredningar kring metoder. Vi kastar oss ut, prövar och så låter vi Brå, Linnéuniversitetet eller andra typer av utvärderande institut hjälpa oss med på vilket sätt vi ska komma framåt. Vi gör en medveten fokusförskjutning mot gärningsmännen. Vi har haft ett starkt fokus på brottsoffren. Vi kommer fortsätta ha det. Men andra måste ta itu med att lämna stöd och hjälp till brottsoffren på ett mycket tydligare och mer konkret sätt. Vi kommer att fokusera tydligare på gärningsmännen. Ni har sett till exempel berättelser i media som innebär att vi gör en profilering av gärningsmän, till exempel gärningsmän som vid upprepade tillfällen bryter mot kontaktförbuden. Vi gör en psykologisk profil på dessa gärningsmän. Vi skickar på dem piketens förhandlare. Det är också väldigt sunt för vår kultur att visa att piketen arbetar med den här typen av gärningsmän. Och till exempel i Södertälje så jackar vi i med att också Södertälje kommun kommer som en tredje våg, allt i ett brottsförebyggande perspektiv för att få bort gärningsmännen från den här typen av kriminalitet mot sina nära kvinnor. Vi kallar det riskreducerande samtal. Vi har några dilemman.
Vi har prövat att arbeta med att utreda den här typen av kriminalitet lokalt av den lokala polisen som känner människor, bekanta, ideella föreningar å ena sidan eller å andra sidan ska vi samla den här typen av brottsutredningar hos specialister som har sämre lokal kännedom men större kunskap om just den här typen av brottsutredningar utvärderat av Linnéuniversitetet. Vi har byggt en ytterligare specialisering i polisområde Nord i Sollentuna där vi har tagit bort våldtäkter och satt en särskild grupp i att brottsutreda dem med stöd av forensiska experter utvärderat av Brå. Stor framgång. Brå framhåller det här som ett gott exempel. Min sista bild är framtida medskick. För mig har justitieutskottet, jag förenklar, två stycken uppdrag. Å ena sidan företräder ni givetvis riksdagen som lagstiftare. Vi har anmält behov av förändra lagstiftning från polisens sida. Det rör fridskränkningsbrotten, kontaktförbuden, tidiga förhör, sekretessbrytande bestämmelser och beslagsförbud mot närstående. Vi uppfattar att vi har haft ett väldigt lyssnande justitieutskott. I huvudsak uppfattar vi att justitieutskottet arbetar konstruktivt, offensivt framåt med de förslag vi har lagt fram. De är viktiga för oss och de är viktiga för oss framförallt i perspektivet både av brottsoffer och gärningsman. Den andra delen, riksdagens viktigaste måhända uppgift att ena samhället. Där uppfattar vi att det finns fortfarande mycket att göra. Det är angeläget att sätta brottsoffret, gärningsmannen i centrum och att kvinnan, mannen ska mötas av en sampratad helhet där riksdagen, regeringen, de olika myndigheterna som är berörda, kommunerna, regionerna med sjukvården och ideella föreningar är sampratade, var och en gör sitt. Men inte bara det, utan var och en gör sitt som en sampratad helhet. Där uppfattar vi att justitieutskottet och riksdagen fortfarande har mycket kvar att göra. Men går väldigt offensivt framåt på ett bra sätt i lagstiftningsarbetet. Tack. Tack så mycket för inledningen. Tack så mycket Mats Löfving. Vi går vidare till Västra Götalandsregionens kompetenscentrum om våld i nära relationer och områdeschef Carina Eliasson ska berätta om oss för det som ibland kallas för Islandsprojektet. Varsågod Carina. Tack så jättemycket. Och jag får också tacka för inbjudan att få vara med här idag. Ja, BKV är ju ett kompetenscentrum som bildades redan 2009 och vårt uppdrag är att utbilda, metodutveckla men också att bedriva forskning. Men vi initierar och genomför också utvecklingsprojekt och ett sådant är Islandsprojektet som jag har blivit ombedd att prata om här idag. Islandsprojektet är ett samarbetsprojekt mellan polis, åklagare, socialjour, socialtjänst och också olika verksamheter inom hälso- och sjukvården. Och det handlar om ett samarbete som då är vid akuta våldshändelser i familjer med barn. Det här projektet genomfördes i Göteborg. Men redan 2015 så initierade VKV det här projektet. Och det mynnade ut i att vi åkte en svensk delegation på 22 personer till Island för ett studiebesök. Och det handlade om att vi hade då fått kunskap om att man på Island då hade utvecklat ett väldigt bra samarbete just vid akuta våldshändelser i familjer med barn. De här 22 personerna, det var representanter från de myndigheter och verksamheter som sedan ingick i Islandsprojektet.
Vi startade upp det här arbetet och testade det operativt i 3 år under 2017 till 2019. Och det vi gjorde var att vi hämtade ju inspiration från Island naturligtvis, från det studiebesöket. Och under 2015-2016 så utvecklade vi en samarbetsmodell oss myndigheter, verksamheter emellan, som då kallades Islandsmodellen. Och det var just utifrån att vi hämtade väldigt mycket inspiration från Islands arbete. Däremot så ska jag poängtera att de här modellerna skiljer sig en del åt utifrån att vi fick utarbeta en modell utifrån svenska förhållanden och svensk lagstiftning naturligtvis. Vi utvecklade också gemensamma målbilder och en gemensam samsyn. Vi var överens om det här handlade om att ha fokus på de operativa akuta aktiviteterna, men också på samarbetet på plats tillsammans på brottsplatsen, men också uppföljning efter det akuta skedet. Vi skulle ha fokus på att vi skulle förbättra kopplingar och överlämningar när vi verksamhet och myndigheter hakar i varann, men också då vi arbetar tillsammans på plats. Det var också så att det handlade om att effektivisera tid i syfte att också eliminera onödig väntan för de utsatta, de drabbade. Men det skulle vara en konkret handläggning och också att vi skulle uppnå en högre kvalitet. Men framför allt så handlar det här projektet om barn. Barn som lever med våld i familjen. Barn som upplever bevittna våld, oftast då är det pappas våld mot mamma. Men också barn som utsätts för direkt fysiskt våld. Och samarbetet ska utgå från ett barnperspektiv. Det var vi väldigt överens om. Barns rätt till information och delaktighet. Barns rätt till stöd och behandling. Men framför allt barns rätt till att växa upp till en vuxen utan att ha upplevt våld i familjen. Vi utvecklade också och utarbetade mycket material i form av checklister till varje verksamhet och myndighet som då ingick i den här samarbetsmodellen. Handläggning utifrån sin egna handläggning, men också vad man förväntas ska få för information från de verksamheter och myndigheter som man samarbetar med. Och vi genomförde också utbildningsinsatser, allt ifrån sekretess och sekretessgenombrott till hur man samtalar med barn i det akuta skedet. Vi ville effektivisera det initiala arbetet när polisen åker ut till brottsplatsen, tar kontakt med socialtjänst. Det var det arbetet som skulle effektiviseras. Men också fokus på att uppnå en effektivare utredning både hos polis men också hos socialtjänst. Men absolut också en ambition att uppnå en högre lagföring. Vi ville också synliggöra barnen på plats naturligtvis och att socialsekreterare då ska ge barnen de första kris- och stödsamtalen på plats. Och där utvecklade vi också foldrar och böcker som används i det samtalet som också barnen får behålla. Men det vi också ville är ju att hälso- och sjukvården ska uppnå en högre kvalitativ skadedokumentation så att åklagare får ett mer kvalitativt underlag att utgå ifrån. Hur blev det då? Ja, utvärderingen visar att barnen uppmärksammas mer på plats. De är mer synliga. De omnämns också i större omfattning i polisens PM, men också i övrig dokumentation. Utvärderingen visade också att tidig kontakt med familjen möjliggör mer kvalitativa barnavårdsutredningar. Att socialtjänsten kommer in så pass tidigt och följer familjen. Men det som visade sig väldigt snabbt det var samarbete mellan polis och socialjour då på kvällar och helger, socialtjänst på dagen. Att det arbetet gifte sig väldigt snabbt och att båda myndigheter här var väldigt nöjda med detta att kunna samarbeta på plats i familjen. Renodlade roller effektiviserar visade också utvärderingen att polisen kunde fokusera på misstänkt förövare. Socialsekreterarna fokuserar på barnen och vuxenmålsägande. Och det genererade också ett bättre omhändertagande på plats. Utvärderingen visar också att snabba överlämningar minskar glapp mellan myndigheter. Det tar inte flera dagar innan polisens faxade orosanmälan kommer till socialtjänsten utan här så har man informationen på plats
då det händer. Det visade också att både polis och socialsekreterare får ta del av familjens situation på plats. Och det underlättar ju också vidare dialog dem emellan i respektive utredningsarbete. Man kunde också erbjuda stöd och behandling till samtliga i familjen mer skyndsamt. Sen visade också utvärderingen att i Islandsärenden, som vi kallar dem, så frihetsberövar polisen i större omfattning. Vilket också möjliggör en högre lagföring, men också att man får tillgång till misstänkt förövare för att kunna samtala om ett förändringsarbete, att sluta att utöva våld. Vad händer nu? Nu sker en breddimplementering i Göteborg under 2021. Och jag vill avsluta också med att säga att det här är ett brottsförebyggande arbete, men också ett arbete att för våra barn som upplever våld i familjen att komma in så tidigt som möjligt med tidiga insatser för att förebygga en fysisk och psykisk ohälsa. Ja, tack för uppmärksamheten. Det är vi som ska tacka. Carina, tack för din dragning. Vi har möjlighet att ställa frågor både till Mats och Carina och till vår nästa föredragshållare. Och ni får jättegärna skicka in de frågorna till kansliet eller vinka här i salen innan vi så kan vi sätta ihop talarlistan så att alla frågor hinns med. Men först ska vi också lyssna till Kristina Eriksson vid Länsstyrelsen i Stockholm som är projektledare för Välj att sluta. Varsågod Kristina. Tack så mycket och tack så mycket att jag fick komma. Ja, jag är alltså projektledare för Välj att sluta som startade som ett pilotprojekt i Skåne och Stockholms län 2019 i februari. Och det är ett regeringsuppdrag. Och målgruppen för den här telefonlinjen är vuxna icke-frihetsberövade personer som utövar eller riskerar att utöva våld i en nära relation. Men även yrkesverksamma och våldsutsatta och anhöriga och andra som har frågor om linjen eller behöver råd kan ringa. Och resultaten hittills visar på att det finns ett behov av linjen och att vi har fångat in rätt målgrupp. Och när jag pratar om våld i den här presentationen så menar jag all form av våld. Psykiskt, fysiskt, sexuellt, materiellt, hedersrelaterat, ekonomiskt och så vidare. Det är viktigt att ha det i bakgrunden att många som ringer till Välj att sluta kanske enbart har utövat psykiskt våld. Sen januari 2021 så är Välj att sluta en nationell telefonlinje. Och Länsstyrelsen Stockholm har ett samverkansavtal med Manscentrum i Stockholm som sköter den operativa driften. Man svarar i telefon och har lokal och så vidare. Och det är mycket erfaren professionell personal som svarar i telefon som har lång erfarenhet av att behandla våldsutövare. Jag vill säga att det är väldigt viktigt att det finns skydd och stöd för våldsutsatta personer och barn. Och det måste bli förstärkt och bättre än det är, även om det är bra nu med till viss del, det tycker jag. Men för att förhindra framtida våld så är det också centralt att det finns insatser för dem som utövar våldet. Så kallade återfallsförebyggande insatser. För få våldsutövare hamnar inom rättsväsendet. Den här målgruppen är mycket heterogen och olika insatser behövs för att stoppa våldet. Enligt en undersökning från Brå som kom för ett antal år sedan så anmäler cirka 4% av de som är våldsutsatta det våld de utsatts för till polisen. Och telefonlinjen, vi fokuserar på de här andra 96% som inte hamnar där och som själva vill förändra sitt beteende. Det är här vi kan hjälpa till. Och Välj att sluta är ett av de största initiativen som tagits på det återfallsförebyggande området senaste åren. Och via ett samtal in till telefonlinjen så kan motivationen öka till att söka långsiktig hjälp i sitt närområde. För målet är att gripa in så tidigt som möjligt innan våldet har eskalerat. Telefonlinjens uppdrag är att få de våldsutövare som inte hamnat inom rättsväsendet att söka sig vidare till långsiktig behandling för att få hjälp att förändra sitt beteende. Det är dock en utmaning att nå den här gruppen för det finns mycket skam och skuld involverat för att inse vad man faktiskt har gjort och att ta steget och söka hjälp. Men trots de här utmaningarna så får vi in samtal och har fått det från dag ett.
Och vi har hittills fått in 1200 samtal varav hälften beskriver att de utövar någon form av våld. Och det rör sig främst om psykiskt våld, men en hel del fysiskt också. Men dock sällan det grövsta fysiska våldet beskrivs i telefonen. Och ni får tänka på att det är 30 minuters samtal. Så det kommer inte fram allt i det här samtalet. Den genomsnittliga personen som ringer oss är en 35-årig man med familj där våldet har pågått i flera år tillbaka. Personerna får via rådgivarna ett respektfullt bemötande och förstärkt motivation att ta steget och ringa vidare till en verksamhet inom socialtjänsten främst som det ser ut nu. Och rådgivarna är mycket tydliga med att våldet ska upphöra och att det finns hjälp att få, inte våld att få där, nej. Men vad krävs då för att nå våldsutövare och få till ett bra våldsförebyggande arbete? Jo, vi tycker då att man ska permanenta välja att sluta och ge långsiktigt stöd till telefonlinjen. Och ge adekvata resurser så att kännedomen om telefonlinjen ökar hos allmänheten och yrkesverksamma. Och så att tillgängligheten ökar. Vi har nu öppet 3 dagar i veckan och vi tycker att vi bör ha 5 dagar som vi hade under vår pilotverksamhet. Verksamheter som de här, den här telefonlinjen, fungerar väl. Vi har en systerorganisation som heter Respect Phone Line i Storbritannien. De har funnits i 15 år och fler samtal som de kan hänvisa vidare. Vi tycker även det är viktigt att säkerställa likvärdigt stöd och behandling för den här målgruppen i hela landet. Det finns för få specialiserade verksamheter för den här målgruppen. Det kan vara avskräckande att ringa till ren socialtjänst där man får kanske 3 stödsamtal. Utan man behöver en verksamhet där det finns utbildad personal som kan genomgå en längre behandling med den här personen. Och att det ska vara en låg tröskel att ta sig in till den. Det visar också vår uppföljning av Välj att sluta. Att det finns en verksamhet som heter Manscentrum Stockholm som inte är inom socialtjänst. Och som får in nästan alla våra samtal som vi hänvisar dit. De personerna ringer vidare. Så fler kvalificerade verksamheter behövs på det här området och mer utbildning. Vi skulle också vilja att det upprättas ett sammanhållande nationellt kompetenscentrum eller kunskapscentrum med fokus på frågorna om våldsutövare i nära relationer. Det fanns också som ett förslag i utredningen att bryta ett våldsamt beteende som kom ut 2018. Det här kunskapscentrumet skulle kunna akkreditera verksamheter som behandlar våldsutövare och sätta upp kriterier för sådana verksamheter, vad de ska ha uppfyllt för att vara en god verksamhet. Bland annat att man har koll på den som är våldsutsatt, så kallad partnerkontakt. Att den personen också får hjälp och stöd. Man kan också hålla i utbildningar för behandlare av våldsutövare. Bedriva forskning på verksamma metoder, för det är eftersatt i Sverige. Och det här kompetenscentret skulle också kunna ge en tillhörighet för telefonlinjen Välj att sluta. För idag är vi lite av en satellit med mig från Länsstyrelsen Stockholm och några rådgivare då vid Manscentrum Stockholm. Och det skulle vara väldigt bra att ha en tillhörighet. Jag stannar där. Tack. Tack så mycket, Kristina Eriksson. Vi har nu en ganska lång lista med frågeställare och vi ska försöka hinna med allihop här, så jag vill uppmana båda ledamöter och experter som ska svara på frågorna att försöka hålla sig kort och koncis. Och vi kommer inleda med 2 frågor som vi tar in digitalt ifrån. Det är Johan Hedin, Centerpartiet, som inleder och därefter Carina Ödebrink, Socialdemokraterna. Varsågod, Johan. Stort tack för det och stort tack också för mycket, mycket intressanta och matnyttiga dragningar och för det arbete som ni alla gör för den här mycket angelägna frågan varje dag, er verksamhet. Jag har haft förmånen att besöka gänget Sollentuna som jobbar med gryning och är väldigt imponerad av kompetensnivån och engagemang man har för de här frågorna. Så att, jag vill rikta ett stort tack också till polisen i Region Stockholm som gör detta och polisen i övrigt.
Och när det gäller Mats Löfvings efterlysning av en större samsyn så kan jag också faktiskt bekräfta att vi har ett väldigt gott samarbetsklimat i justitieutskottet just nu. På torsdag kommer vi justera vårt stora betänkande om våldsbrott och brottsoffer där vi är överens om många åtgärder, bland annat hur vi tittar på kontaktförbud, vi tittar på kvinnofridskränkning och andra saker. Där så kommer vi inte ända fram med förslag som Centerpartiet har lagt att man ska titta på om man kan utfärda ett automatiskt kontaktförbud vid fällande dom för brott i nära relationen. Vi kanske kommer dit också. Men då vill jag rikta också lite frågor till just polisen kring de här angelägna ämnena. Det var en artikel igår i Dagens Nyheter som inte ger mig någon ro. Det handlar just om våld i nära relation och det finns en hel del frågetecken som väcks med anledning av detta. Och det som framgår av artikeln är att här är en situation där en kvinna är allvarligt utsatt för våld i nära relation. Men trots att det finns teknisk bevisning så lades utredningen ner. Det fanns vittnen som inte hade hörts. Den misstänkta hade inte hörts. Och en polis som uttalar sig i den här artikeln säger att om man hade jobbat vidare med det här så hade man fått sannolika skäl. Och jag undrar lite grann hur det kan vara så att det faller mellan stolarna. Och vi ser ju ett återkommande problem. Dels att kvinnor som söker kontaktförbud inte får kontaktförbud. Men dels också att kvinnor faktiskt mördas trots att både sociala och rättsvårdande myndigheter känner till det problematiken så lång tid tillbaka. Att de faller igenom skyddsnätet. Jag skulle höra polisens bild av hur det kan komma så att det kan vara så här. Och är det så möjligen att polisen har för stort slack när det gäller förundersökningsbegränsning och åtalsunderlåtelse, behöver vi strama upp det för att de här fallen ska utredas fullt ut? Tack. Tack. Carina Ödebrink, Socialdemokraterna. Tack så mycket, Andreas. Tack till er medverkande för era dragningar och för ert otroligt viktiga arbete. Jag tar fasta på det som Mats Löfving var inne på och som handlar om attityder. Och jag är oerhört glad över att du så tydligt poängterar det. För att jag tror att det handlar väldigt mycket om att polisledningen måste vara tydlig med att det här är viktiga frågor och att man prioriterar de här frågorna. Och det är jag övertygad om att polisen gör. Men ibland i den allmänna debatten så pratar vi grova brott, gängkriminalitet och så hamnar de här grova brotten vid sidan om. Och så kan vi inte ha det. Så att jag är väldigt glad att du lyfter det. Jag har två frågor. Det ena handlar om, och den är riktad till Mats och sen är det till er alla tre. Det gjordes en granskningsrapport 2019 utav Polismyndigheten och Åklagarmyndigheten i Väst som handlar just om våld mot kvinnor. Och som visade tydligt att de kammare och polisområden som arbetar utefter det metodstöd som finns framtaget har ett bra arbetssätt och också då har en högre lagföringsandel över tid. Och då undrar jag, hur ser den utvecklingen ut när det gäller användningen av det stödet som finns? Regeringen har ju skjutit till resurser, precis som Helena Wilhelmsson var inne på. Och det behövs, men det är klart det handlar väldigt mycket också om att förändra arbetssätt och saker som kanske inte är förenade med nya resurser. Och det där är ju en viktig sak att ta fasta på. Min andra fråga handlar om vad ni ser utifrån er horisont. Vad vi behöver göra i justitieutskottet när det gäller att förbättra situationen än mer för barnen. För de far ju illa i de här sammanhangen. Vad ser ni att vi behöver göra ytterligare utifrån ett lagstiftningsperspektiv? Tack. Tack så mycket. Vi börjar med Mats Löfving som får svara på de frågor som riktades till polisen. Varsågod Mats. Jag börjar med Johan. Sånt där blir jag alltid glad av, att ni som är politiker med så viktiga uppdrag verkligen är grundade i vad som pågår, till exempel i Sollentuna. Så tack för det, Johan. Väldigt mycket hänger ju på just enskilda medarbetares engagemang och attityd.
det är ju själva grunden för att sen använda evidens, metodstöd och så. Så vi pratar väldigt mycket kring attityd, energi, vilka är vi som arbetar med den här typen av kriminalitet. Fortfarande kan vi se att vi är överrepresenterade med kvinnor just som arbetar i polisen med den här typen av kriminalitet och färre män. Så vi har liksom en bit att gå i på vilket sätt vi arbetar med den här typen av frågor i ett jämställdhetsattitydperspektiv. Jag instämmer med Johan när Johan talar på det här sättet om kontaktförbuden framför allt. Vi kan se att det är ju polisen som ansvarar för att bereda fram de här utredningarna. Men det är åklagare som fattar beslut om kontaktförbud. Och som jag sa i mitt inledande anförande så är det generellt så att det är en åklagare som är ansvarig för förundersökningen. Här har lagstiftaren uppfattat att rättssäkerheten och kvalitetsaspekten är så pass viktig så att det inte är polisen som ska leda sin egen förundersökning utan det är en annan myndighet, åklagarna. Vi kan lägga märke till när man granskar kontaktförbuden trots att även där finns gemensamma metodstöd och så ser tillämpningen av kontaktförbuden olika ut i olika åklagarkamrar, olika delar av Sverige. Så jag vill hålla med Johan på det sättet. Sen när det gäller vad vi gör med förundersökningarna, då är det liksom viktigt att påtala just det jag var inne på. Polisen arbetar med förundersökningarna, men de leds av en åklagare. Oftast en specialutbildad åklagare. Det är också alltid en åklagare som fattar beslut om förundersökningen ska läggas ner eller om brottsutredningen ska gå till åtal. När det gäller sen attityder, barns perspektiv och på vilket sätt vi kan ta ytterligare steg framåt, då uppfattar vi nu att arbetet med barnfridsbrottet, det är en bra väg framåt. Vi har fortfarande svårt att bedöma det. Det är ju ännu inga beslut fattade. Jag uppfattar att det ska träda i kraft sommaren, tidig höst. Just nu är vi väldigt positiva till att införa just barnfridsbrottet. Det tillhandahåller barnperspektivet på ett bra sätt för polisen i brottsutredningarna och från det akuta läget på en brottsplats i lägenheten men också i det senare skede på vilket sätt vi tar om hand barnen just för att skapa ett tryggt samhälle för barnen men också faktiskt kriminalisera att barn måste bevittna när en man misshandlar en kvinna. Jag stannar där. Tack så länge. Tack. Den andra frågan från Carina Ödebrink riktades ju till er alla tre. Vill Kristina eller Carina kommentera eller svara i den delen så får ni gärna göra det. Först till Kvarn som man brukar säga. Ja, jag behöver inte kommentera ytterligare. Jag har med om det här med barnfridsbrottet. Vi får avvakta resultaten. Det kan bli bra. Tack. Carina? Ja, en kort kommentar där. Jag tänker kring första frågan där kring att använda metodstödet och en högre lagföring. Tittar man på Islandsprojektets modell så att säga så såg vi tittade lite grann på det här första året 2017 som var vårt första pilotår så kunde vi se de ärenden man då hade tillämpat Islandsmodellen i pilotområdet att de ärendena genererade en högre lagföring. Just det året 2017 så var det 50% i de ärendena mot 25 i övriga områden i Göteborg. Så att modellen är effektiv skulle jag vilja säga när man kvalitativt samarbetar med tidiga insatser på det här sättet. Och vad det gäller lagstiftning och kring
barnen. Ja, som barnterapeut i min tidigare profession så är det här en viktig fråga för mig. Och jag välkomnar också barnfridsbrottet. Det är någonting som vi har jobbat för i många, många år. Så att det tror jag kommer att synliggöra barn som bevittnar våld på ett helt annat sätt. Men det jag också skulle vilja se, som jag har sett, är att det i Sverige är väldigt ojämlik vård för de här barnen när det gäller stödinsatser. Att det inte ska bero på var man bor i landet, om man har tillgång som barn som har upplevt våld på många olika sätt, att få stödinsatser. Så det skulle jag vilja se en lagstiftning kring, just stödet till barnen. Tack. Tack så mycket. Då går vi in på nästa frågerunda. Först ut där är Rasmus Ling, Miljöpartiet. Och därefter Gudrun Nordborg, Vänstern. Varsågod, Rasmus. Vi hör inte dig om det är så att du talar, Rasmus. Verkar inte fungera riktigt. Då går vi till Gudrun Nordborg, Vänsterpartiet. Tack. Och tack först och främst för spännande och väldigt engagerade dragningar som ni alla har presenterat. Jag skulle främst vilja rikta mig till Mats Elving som polis. Och det handlar för mig om hur man ser hemmet som en brottsplats. Jag har jobbat länge med de här frågorna och kommer ihåg kvinnofridsutredningen som kom 95. Där presenterade man något som man kallar för Eslövsmodellen, som bland annat utgick ifrån att man skulle arbeta med filmkamera, kunna filma de första förhören med den misstänkte, med brottsoffret kvinnan om hon medger detta. Och man skulle kunna filma hemmet just för att dokumentera brottsplatsen. Det här har ju sen varierat verkligen hur man har gjort det över tid. Om man har haft kamera med, om det har funnits film i kameran och så vidare. Det här finns också i flera åtgärdskort, bland annat från Operation Kvinnofrid. Om man skulle uppmärksamma barnen, inte minst viktigt. Det här är ju någonting av det initiala arbetet som jag tycker också skulle stämma väl med den fantastiska Islandsmodellen. Och där jag tror att det är extremt viktigt att man tar det hela så seriöst man bara kan. Utreder hemmet som en brottsplats som vi gör med många andra brottsplatser. Och att man får tidiga insatser, färska uppgifter och som sen kan underlätta det stöd som kanske målsägaren också klarar av att ge senare i processen om den här dokumentationen är skickligt gjord. Sen gäller ju det här som flera har varit inne på, att om möjligt få det hela att fungera över hela landet. Det vi får höra här nu är ju egentligen spjutspetsar. Men hur ser ni berörda på att man ska kunna rulla ut det här på ett effektivt sätt så att det verkligen blir rimligt lika över landet där det varierar otroligt mycket idag? Tack. Tack så mycket, Gudrun. Rasmus kommer skicka in sin fråga skriftligt och under tiden vi väntar på den så får Ellen Juntti, Moderaterna, ställa en fråga. Varsågod, Ellen. Ja, tack så mycket. Och först så vill jag säga att jag var med på den här utvärderingsseminariet i Göteborg gällande Islandsprojektet. Och jag tyckte det var så himla roligt att höra. Poliserna var nöjda, socialtjänsten var nöjda, åklagarna nöjda. Och det blev fler fällande domar. Och framförallt just det där att man ser barnen. Så att jag tycker att det verkar helt fantastiskt. Och jag hoppas att det sprids över hela landet. Mer eller mindre det som Gudrun också säger. Hur man ska sprida goda exempel. En fråga till Mats Löfving. Först så måste jag säga där också att jag är väldigt glad för att jag tycker att polisen har lyft upp de här frågorna om våld i hemmet, både mot kvinnor och barn, eller i vissa fall då män också. Mycket mer än vad man gjorde det tidigare. Som jag sa, jag har jobbat med det i Göteborg och för 10-15 år sedan. Och nu när jag pratar med mina kollegor i Göteborg så säger de att det är mycket stor skillnad, att polisen ser mycket mer allvarligare på de här brotten och prioriterar dem. Min fråga gäller det här nya barn.
byter mikrofon här för Ellen Juntti. Varsågod. Jag tycker jag pratar för länge. Mikrofonen. Nej, men det nya barnfridsbrottet, det tycker jag också är jättebra. Min fråga är bara det att det finns ju, det är ju redan i dagsläget brist på barnförhörsledare och även videorum, så som jag har förstått det. Hur jobbar ni med det i och med att det kommer att bli betydligt fler barnförhör? Tack. Tack. Det är flera angelägna frågor och vi klämmer in då Rasmus Lings fråga via sms som jag läser upp här till Kristina. Du tar upp skuld och skam som ett hinder för att fler ska ringa. Det är ju också, tänker jag, ett hinder i sig att det är ett allvarligt brott. Även om det självklart är positivt om någon som slår hör av sig och vill sluta. Jag skulle vilja fråga, hur hanterar man den potentiella konflikten mellan att få fler att ringa med den vilka som finns att de som har misshandlat ska dömas? Det var Rasmus Lings fråga. Vi har tre frågeställare och frågorna var ju till er alla tre här. Så föreslår att Kristina Eriksson får inleda, därefter Carina Eliasson och sist Mats Löving. Och det här kommer också vara en avslutande rundan, kan ni också tänka på. Varsågod Kristina. Ja, det här är, jag tar den här som är specifikt riktad till mig först här. Det är ju ett klart dilemma som frågaren ställer här. Som jag nämnde så rör det ju om att vi vill gripa in så tidigt som möjligt. Och en del av de här händelserna som beskrivs i telefonen eller kan naturligtvis vara brottsliga, och andra skulle inte bli det om det gick till en domstol. Vi vill ju hellre nå de här personerna så att de går in i en förändringsresa än att de bara finns kvar där ute ändå och inte får någon hjälp. I varje fall tills vi får upp anmälningsfrekvensen hos de som utsätts. För att då kommer ju de bara finnas där ute ändå och ingen gör någonting för att våldet ska gå ner, så att säga. Så jag vet inte om det svarar på frågan, men och sen har vi, ja, när det rör sig om väldigt allvarliga brott som beskrivs, då har vi skyldighet att ringa vidare till polisen och så får de spåra samtalet. De sköter liksom allting när det gäller de grova brotten. Tack, Carina. Ja, när det gäller frågan om hemmet som brottsplats, så tror jag lämnar över den till Mats Löving att svara på det. Men när det gäller just att sprida den här modellen, Islandsmodellen, över hela landet, det skulle ju vara absolut önskvärt, och att då uppnå en jämlik vård också naturligtvis, som är en del i modellen i uppföljningen. Utmaningar finns, skulle jag vilja säga. Det handlar också om barnahus. Vi har inte barnahus överallt, vilket är en stor och viktig del i den här modellen. Men det finns ju delar av modellen som kan införas, och det är den första fasen som heter larmfas, och just mellan polis och socialsekreterarna, som skulle kunna vara mer lätt att införa i hela landet, skulle jag vilja säga. Men det är ett arbete naturligtvis, men önskvärt. Tack så mycket, och Mats Löving, varsågod. Jag börjar med frågan från Gudrun. Jag hör att Gudrun är initierad i det här. Hemmet som brottsplats. Det här är något som verkligen ligger med i det arbete vi gör just nu. Generellt sett, om man ska vara väldigt konkret, så går vårt arbete ut på när det kommer in ett akut larm om att en man slår en kvinna, möjligen närvaro av barn i hemmet. Då skickar vi nu, det kan vi aldrig garantera, vi skickar två stycken radiobilar samt att vi skickar vår yttre ledning. Vi har en yttre ledning i hela regionen för att få till en ordentlig resurs i initiala skedet. Det är ju också så att vi har fler kameror, vi har kroppskameror, och det här arbetet har ju resulterat i då också att vi har önskat en förändrad lagstiftning, som ni såg i den tredje punkten, på vilket sätt vi kan använda tidiga förhör och på vilket sätt en åklagare kan åberopa tidiga förhör i rättegången. Det är ju en av de saker som justitieutskottet arbetar med.
Jag instämmer med Gudrun. Vi är på den här. Vi skickar mycket starkare resurs initialt till en akut brottsplats. Vi spelar in förhör och förhoppningsvis får vi också en lagstiftning som innebär att åklagarna kan på ett tydligare sätt åberopa de här initiala förhören senare i rättegången. Jag ska vara kort nu. Och jag uppfattade också frågan från Ellen där. Konsekvenserna av barnfridsbrottet när det gäller vilken förmåga, vilken kompetens har vi att hålla barnförhör och hur ser det ut i våra särskilt utrustade rum för den här typen av förhör. Jag hör också att Ellen är initierad. Det här är ett problem som vi håller på att diskutera. Det är svårt för oss att bedöma hur många fler barnförhör barnfridsbrottet kommer innebära. Vi har ju ödmjukt från polisens sida önskat lite mer tid på oss att den här lagstiftningen ska träda i kraft lite senare än vad som är beräknat. Just av de här skälen att vi ska kunna göra en ordentlig bedömning av behovet av fler förhör och att utbilda fler barnförhörsledare och utrusta fler förhörsrum. Jag nöjer mig där, tack. Stort tack Mats Löfving, ställföreträdande rikspolischef, Carina Eliasson som berättat om Islandsprojektet och Kristina Eriksson, projektledare för Välj att sluta. Väldigt angelägna och matnyttiga föredragningar som ni har presenterat för oss och svar på frågor från ledamöterna. Inte alla ledamöter fick möjlighet att ställa fråga även här. Det är ett tecken på ett stort engagemang i de här frågorna. Nu kommer vi i den här offentliga öppna utfrågningen om våld i nära relationer ta ungefär 5 minuters break, men stanna kvar för 10.40 så fortsätter vi med vägen framåt. Hur ser den ut? Och vi har högt kvalificerade experter och föredragshållare som kommer att bidra till vår utfrågning och ökad kunskap även då. Så kom tillbaka om ni följer här via TV om 5 minuter och då återupptar vi den öppna utfrågningen. Men vi tar en paus nu. Tack!
Så, då är klockan 10.40 och vi går in på den tredje delen av denna utfrågning i riksdagen som justitieutskottet och socialutskottet genomför. Det handlar om våld i nära relation och fokus nu är vägen framåt. Hur ser denna ut? Vi har 5 inbjudna gäster som ska få inleda och först ut är generaldirektör Lena Ag från Jämställdhetsmyndigheten. Tack ordförande och tack för inbjudan och tack också till intressanta och viktiga presentationer från tidigare föredragande. Mäns våld mot kvinnor är Jämställdhetsmyndighetens största verksamhetsområde och har högsta prioritet. Vårt uppdrag handlar även om att analysera jämställdhetsutvecklingen i Sverige och att stötta aktörer när det gäller jämställdhetsintegrering. Det har gjorts satsningar från nuvarande och tidigare regeringar för att stärka och utveckla arbetet när det gäller mäns våld mot kvinnor, våld i nära relationer och hedersrelaterat våld och förtryck. Och i arbetet har vi en 10-årig nationell strategi. Men det har inte varit tillräckligt, vilket återigen har blivit uppenbart i och med den senaste tidens uppmärksammade mord där män har mördat kvinnor som de har eller har haft en relation med. Enligt Jämställdhetsmyndighetens bedömning finns flera delar som brister. Det handlar om att befintlig lagstiftning inte tillämpas i praktiken, till exempel när det gäller kontaktförbud. Det såg vi också i dagens DN, om det är någon som har sett den artikeln. Att befintlig kunskap inte tillämpas i praktiken. Att fokus behöver riktas mot förövarna. Att barnperspektivet behöver stärkas ytterligare. Och att det finns stora skillnader i olika delar av landet. Det som ofta brister är alltså att kunskap och lagstiftning inte tillämpas och omsätts i praktiken i olika myndigheter. Mer fokus behöver riktas mot förövare, till exempel utökade möjligheter till kontaktförbud som redan finns i en del andra länder. Ett annat exempel är ju att flytta männen eller papporna istället för våldsutsatta kvinnor och barn. Här finns intressanta exempel i Tyskland och en del svenska städer. Det handlar också om det förebyggande arbetet, om att män som utövar våld ska sluta med det. Slaget ska aldrig utdelas och våldtäkten aldrig ske. Skärpta straff kan absolut ha effekt, men det finns inget stöd i forskning för att det är tillräckligt för att mäns våld mot kvinnor ska upphöra. Vägen framåt måste därför alltså handla också om normer, värderingar och om att förebygga. Det handlar inte minst om insatser särskilt riktade till pojkar och unga män. Barnperspektivet som jag sa tidigare behöver stärkas. Idag brister det när det gäller att synliggöra barns våldsutsatthet. Vi välkomnar därför förslaget om ett så kallat barnfridsbrott. Våldsutsatta kvinnor och barn behöver få ett likvärdigt stöd och skydd i hela landet. Jämställdhetsmyndighetens bedömning är dock att det finns stora skillnader när det gäller kunskap, stöd och insatser mellan olika kommuner. Liknande problem finns såväl inom hälso- och sjukvården som inom polisen och socialtjänsten. Det kan handla om allt från ledning och styrning till prioriteringar och resurser. Konsekvensen blir att samhället tillgodoser våldsutsatta personers rätt till stöd och skydd olika beroende på var de bor, trots att behov ska avgöra. I Jämställdhetsmyndighetens arbete med att samordna och ge stöd ser vi att vägen framåt behöver innehålla följande. För det första, att arbetet mot mäns våld mot kvinnor ska bli framgångsrikt är när området är högt prioriterat bland politiker och chefer. Området måste prioriteras på alla nivåer och inom alla samhällssektorer. Om vi som samhälle menar allvar med att uppnå målet om att mäns våld mot kvinnor ska upphöra, då gäller det att gå från ord till handling.
för att få bukt med våldet så för det andra ett långsiktigt perspektiv behöver anläggas. Området har kännetecknats av kortsiktiga insatser och projekt. Den 10-åriga nationella strategin ger ett långsiktigt ramverk för att arbeta systematiskt. För det tredje behöver vi hängrännor och inte stuprör mellan myndigheter, kommuner, regioner, civilsamhället och andra aktörer. Det handlar om samverkan. Många har pratat om det före mig. Att motverka våld är ett samhällsansvar som vilar på många aktörer. Samverkan är nödvändigt för att kunna upptäcka våldsutsatthet, anmäla, erbjuda stöd och skydd till utsatta och utreda misstänkta brott. Vi behöver också se utanför landets gränser. Det finns goda exempel i andra länder, till exempel från Tyskland och Spanien. Utifrån Jämställdhetsmyndighetens samordnande roll när det gäller det våldsförebyggande arbetet inom ramen för den nationella strategin så startar jag nu ett råd med generaldirektörer från nyckelmyndigheter. Det första mötet är nu på torsdag. Där ingår Polismyndigheten, Åklagarmyndigheten, Brottsförebyggande rådet, Kriminalvården, länsstyrelserna som har en nyckelroll i samverkan så att arbetet sker i hela landet, Skolverket, Socialstyrelsen och Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällesfrågor, MCF. Det här rådet syftar ju inte till att vi som GDR ska sitta och prata med varandra, utan det handlar ju om att få upp tempot i det våldsförebyggande arbetet, att jobba mer effektivt tillsammans inom våra respektive ansvarsområden och för att se var någonstans bristerna finns och vad vi kan göra åt det. Den fjärde framgångsfaktorn, och jag har, som jag redan har varit inne på, även andra varit inne på, är att det behövs kunskap inom hela området mäns våld mot kvinnor. Till exempel att de som möter utsatta kvinnor känner till risker, tecken på utsatthet och våldets konsekvenser. Kunskapsbehovet gäller även vilket stöd och skydd som är bäst i olika situationer. Det femte, att jobba förebyggande med pojkar och unga män. Till exempel som man gör i Botkyrka genom en metod som kallas för MVP, mentorer i våldsprevention. Det finns även i andra kommuner runt om i Sverige. Att behandla mäns våld mot kvinnor som ett problem kopplat till bristande jämställdhet. Det handlar i grunden om maktmissbruk och en kränkande kvinnosyn. När det gäller ert arbete i justitieutskottet innebär det att befintlig lagstiftning behöver omsättas i praktik och följas upp. Det handlar bland annat om frågan om män som har mördat sina barns mammor, om de ska få vårdnaden om sina barn. Och att kvinnor med livet som insats tvingas medverka till att barnet ska ha umgänge med den våldsutövande mannen eller andra föräldern. För Jämställdhetsmyndighetens del arbetar vi nu med en rad regeringsuppdrag. Att kartlägga hur uppgifter om våld beaktas i mål om vårdnad, boende eller umgänge. Att höja kunskapen om våldsutsatta personer som lever med skyddade personuppgifter, bland annat i kommuner och regioner. Att upptäcka våld tidigare och flera uppdrag om hedersrelaterat våld och förtryck. Vi har god kunskap om vad som behöver bli bättre. Vi har civilsamhället med sin viktiga roll. Flera viktiga aktörer är inbjudna hit idag. Vi har ett bra ramverk i den 10-åriga nationella strategin för att bekämpa mäns våld mot kvinnor. Och vi har det breda politiska engagemang som vi ser prov på här idag. Och med den infrastruktur som nu är under uppbyggnad och som Jämställdhetsmyndigheten i högsta grad är en del av, så finns inga ursäkter längre. Mäns våld mot kvinnor ska upphöra. Tack. Tack så mycket, Lena Ag, generaldirektör för Jämställdhetsmyndigheten. Och vi lämnar ordet till Jenny Westerstrand, ordförande i Riksorganisationen för kvinnojourer och tjejjourer i Sverige, ROKS. Tack så mycket. Ja, också jag tackar för intressanta presentationer och för att ROKS har bjudits in till den här utfrågningen. Och vi hoppas att det är startpunkten på ett nytt och fördjupat arbete mot mäns våld mot kvinnor i Sverige. ROKS menar att vi måste börja i änden hur vi förstår våld. Vi har en tendens i Sverige att tro att våld
är enkelt. Att våld är självklart fel, att vi är överens om det. Och att det samhället har att göra, det är att beivra våldet, bestraffa det våld som utövas. Men från jourrörelsens horisont och också från forskningens så vet vi att våld är svårt att få syn på. Det är en process att sätta ord på sin egen utsatthet. Det är också, och den här processen kan underlättas eller försvåras av omgivningen. Men det är också en process för omgivningen att se våldet och hålla kvar det våld som blir synligt som just våld. Det finns väldigt många processer nämligen i verkan som gör att våldet försvinner. Och ett sånt här område som jourrörelsen har arbetat med sedan vi startade på 80-talet, det är området våld och vårdnad. Och förutom att kvinnor faktiskt mördas i Sverige i samband med framtvingat samarbete mellan den man hon har barn med och henne själv, så lever hundratals, ja kanske tusentals kvinnor faktiskt i en situation där de tvingas upprätthålla kontakter med sina förövare. Också när kvinnor måste gömma sig för att förövaren är så farlig. Och det här sker eftersom kvinnorna har ålagts av samhället att ha samarbete kring vårdnad och umgänge med pappan. Och i en utveckling som skrämmer oss oerhört mycket så blir mammor fråntagna vårdnaden om hon alltför högljutt protesterar mot att barn ska behöva träffa sin pappa när hon har sett och hört hans våld. Istället för våldsutsatthet så kallas det här att mamma har samarbetsproblem eller för umgängessabotage eller till och med att hon har gjort sitt barn sjukt i akt och mening att förstöra för pappan. Och vi har tagit fram en skrift som heter Våld och vårdnad där juristen Eva Diesen har gått igenom ett antal domar på det här fältet. Och hon visar en verklighet som är ganska långt ifrån, eller väldigt långt ifrån ett högt samtal om rätten att leva fria liv, fritt från våld och löftet om att en våldsutövare ska få gränser satta mot sig. Eva Diesen, jurist, pratar om en försonlighet gentemot våldsanvändning, mot männens våldsanvändning. Vi ser bristande vårdnadsutredningar där kunskap om mäns våld mot kvinnor saknas. Vi ser att det saknas möjlighet att höra barn på ett sätt där de kan komma till tals lugnt och berätta vad de har varit med om. Vi ser också domstolar som inte tar hänsyn till våld utan faktiskt låter det bli en hemsko för mamman därför att hon anses ha samarbetsproblem när hon pratar om våldet. Hans våld förläggs till en dåtid. Hennes tal om våldet förläggs till en nutid som vittnar om samarbetsproblem. Ja, det här är en bild som framträder där vi ser att samhället tenderar att straffa kvinnor för att de berättar om våld. Medan män som utövar våld faktiskt inte behöver ta ansvar för det. Och i forskningen om våld så talar man om ytregler och djupregler. En ytregel kan finnas som beskriver en handling som fel. Men vid ett närmare påseende så kan man se att samma handling sett i ett annat sammanhang faktiskt är accepterad. Då kan man säga att det finns en djupare regel som gör att den här handlingen ändå kan begås. Och det här kan man då säga sker genom att regel, eller handlingen tolkas om, till exempel beroende på vem det är som har utfört handlingen. Så att när samhället då säger att mäns våld mot kvinnor är fel så kan man i vissa sammanhang faktiskt kalla det för en ytregel närmast eftersom när en pappa begår våld så visar det sig inte vara särskilt fel om inte våldet är oerhört grovt. Annars så pågår det mycket våld som kvinnor och barn berättar om som inte får några konsekvenser. Och Rox menar att om arbetet mot mäns våld ska ge resultat då måste vi få fatt på den här dynamiken mellan regler på ytan och regler på djupet som gör att våld kan försvinna och omtolkas och faktiskt bli en accepterad handling. Att våld helt enkelt kan talas om på olika sätt men bemötas på ett helt annat sätt om det sker i ett annat sammanhang. Och då är det viktigt, tänker vi, att tala om att våld handlar om gränser. Att en människa sätter gränser för en annan person, expanderar sina gränser och berättar för den andra och kräver följsamhet att personen ska leva, vara, klä sig, tala, bete sig. Och om vi ska kunna ha ett effektivt arbete menar vi också att de här gränserna som sätts måste kopplas till kön. Vi måste se att sammanhang med väldigt starka patriarkala normer har enorma gränser för män. Där kan män men också kvinnor sätta ofantliga gränser för just kvinnor. Vad de får göra, hur de får se ut, vad de får prata om och var de får gå. Men också hos oss i Sverige så handlar mäns våld mot kvinnor om gränser. Det är män som tar sig rätten att begränsa tjejer och kvinnors liv och bestämma hur de ska agera.
Så vi kan inte bara tala om mäns våld mot kvinnor i kraft av att det är numerär. För så tycker vi att det låter ibland, att mäns våld mot kvinnor är för att kvinnor oftare är drabbade. Men det handlar också om att våldet är könat. Att det knyts till vem hon är som kvinna när han utövar det. Att hon är en hora och fitta och hon är så dålig så han måste slå henne. Hon är en så dålig mamma så hon måste få stryk. Hon är en så dålig kvinna på olika sätt så han måste sätta de här gränserna och tala om för henne hur hon ska vara. Och för oss är det därför en väldigt central del i arbetet mot våld. Att fånga upp och få in de här förståelserna av våld. Och det betyder att vi vill sätta just gränser för män som utövar våld, men vi vill också expandera kvinnors gränser. Få kvinnor att kunna lämna våld, det är helt centralt. Och då vill vi peka på en utveckling som pågår där flera reformer tenderar att snarare begränsa kvinnors rättigheter. Att det är sekretessbrytande åtgärder som vidtas för att skydda kvinnor, men det är ändå hennes integritet som kränks. Man får inte anonymt söka en kvinnojour. Man måste gå via socialtjänsten för att få det stödet. Och nu föreslås att kvinnors barn ska omhändertas om de kommer till en jour. Och på samma sätt är vi rädda att när samhället nu skiftar fokus till gärningsmännen så blir det ett sätt att expandera mäns ytor istället. Att man ger män stora möjligheter att ha samtal om sitt våldsutövande istället för en nolltolerans. Och det kom upp en väldigt välkommen fråga om det tycker jag tidigare. Så vi är väldigt skeptiska till det uppdrag som ska läggas nu till socialtjänsten att arbeta med att motivera män att upphöra med våldsanvändning. För vi menar att det här kommer inte ha effekter på någon nivå som överhuvudtaget motsvarar de resurser det här kommer ta. Vi tycker att de resurserna ska läggas på att expandera kvinnors frihet och inte vidga mäns kompetens. Och den som lyssnade på podden när Paolo Roberto häromdagen pratade om sitt sexköp ser ju vilket enormt avstånd det är mellan honom och en förståelse för den kvinna han har utsatt. Det är en enorm uppgift att baxa mäns självbild till en annan plats. Och det tror vi inte är riktigt görligt. Det saknas evidens för att de åtgärderna också är möjliga. Vi menar att det är en naturlig lust att hitta nya områden, för vi har lagt miljarder på det här arbetet utan att riktigt komma någon vart. Det får inte lura oss att bara rikta fokus mot en ny grupp och inte se att om vi istället ger kvinnor snabba, lätta vägar ut att lämna våld, då ger det verkligen konsekvenser. Och vi undrar också om vi vågar ha en nolltolerans för våld. Vågar vi inte bara synliggöra utan också giltiggöra det vi vet om omfattningen av mäns våld mot kvinnor? Vi tror att om vi vågar göra det, då kommer vi också att stöta på ett motstånd. Vi kommer märka att våld är våldsamt. För i Sverige har arbetet mot våld nästan blivit som en peppstuga där vi samlas och tänker att det här är något vi har alla med oss kring. Men kanske är det för att vi skrapar lite mycket på ytan. Att när vi kommer ner på de här djupreglerna, det är då motståndet möter oss. Det är då när vi måste sätta gränser för män som det blir riktigt svårt. Vi vill uppmana samhället att våga det, och det finns många bra förslag här på hur man kan använda straffrätt och man kan använda elektronik och annat. Vi vill också uppmana samhället att verkligen vidga kvinnors frihet. Ta på allvar att kvinnor måste fly i fredstid i ett demokratiskt land och gömma sig. Många tvingas till samarbete med sina förövare. Kvinnor har svårt att lämna våldsamma relationer. Stötta det och stärk kvinnojourernas jobb i det sammanhanget. Vi är livsviktiga. Vi har funnits i 40 år som rörelse. Vi kan verkligen bistå här. Tack. Men ett samhälle som ställer sig på den våldsutsatta kvinnans sida. Hennes barn önskar vi. Tack för oss. Ja, tack Jenny Westerstrand, ordförande i ROX. Vi går vidare i programmet. Lämnar ordet till Rebecka Andersson, generalsekreterare för Unison. Har vi med Rebecka Andersson? Så verkar inte vara fallet. Vi ska se här om vi har med Rebecka Andersson, generalsekreterare Unison, uppkopplad. Annars lämnar vi ordet till Sandra Kanankaris, generalsekreterare stiftelsen 1000 möjligheter. Ja, det går bra, så kan Rebecka komma efter mig sen. Ja, det blir jättebra. Ja. Tack så mycket. Jag känner att jag inte orkar mer snart. Att jag är på väg att ge upp. Han sa att han älskade mig igår också, men sen så slog han ner mig.
Mitt ansikte är sönderslaget. Jag kommer bli dödad av honom när han får veta detta. Så skriver en av de tusentals tjejer som hört av sig till oss på ungarelationer.se på grund av det våld de utsätts för av sina pojkvänner. Ungarelationer.se är en nationell stöd- och kunskapsplattform för att motverka killars våld mot tjejer och våld i ungas relationer. Det finns för både de som utsätts, de unga våldsutövarna och för kompisar. Bara första året hade vi över 200 000 besök på sajten och fler än 5 400 samtal i chatten. Trots att vi vet att var fjärde ung tjej har varit utsatt för brott i sin relation och att ny forskning visar att nästan 60% av unga tillfrågade i en studie svarar ja på frågan om de utsatts för våld i sin relation, så har vi ägnat oerhört lite kraft och resurser åt att motverka det stora samhällsproblem som killars våld mot tjejer är. När vi startade ungarelationer.se för lite drygt 2 år sedan fanns det en väldigt stor tystnad i det offentliga samtalet kring den här frågan. Som en fingervisning så förekom frasen killars våld mot tjejer endast i en artikel 2018 jämfört med 64 artiklar 2020. Men vi har en lång väg kvar. Om det sjätte jämställdhetspolitiska delmålet om att mäns våld mot kvinnor ska upphöra ska bli verklighet, så är det helt avgörande att arbeta mot killars våld mot tjejer. Det handlar om att rädda tjejers liv från ett urskillningslöst våld. Det handlar om tjejer som det enda de har gjort är att bli kär i en kille som väljer att utöva våld mot dem. Ett våld som i värsta fall kan ta hennes liv, men som annars kan komma att prägla resten av hennes liv. Påverka hennes fysiska och psykiska hälsa, hennes skolgång, hennes möjligheter till arbete, försörjning och hennes rätt till ett liv fritt från våld. Vi har uppmärksammat kvinnorna. Vi har börjat se barnen med mycket efterlängtade barnfridsbrottet. Men nu måste vi också börja se de unga tjejerna. I vår rapport Ett år med unga relationer har vi identifierat 10 åtgärder som krävs för att motverka det här. Men idag tänkte jag fokusera särskilt på de som anknyter till utskottets ansvarsområden. Sedan 2017 så har vi som sagt en nationell strategi. Och den har som andra utgångspunkt större uppmärksamhet på flickors och unga kvinnors utsatthet för våld. Och de här utgångspunkterna ska vara vägledande när det gäller att uppnå de 4 målsättningarna, där en är effektivare brottsbekämpning. I den första uppföljningen av strategin som kom förra året så konstateras att just den här utgångspunkten med fokus på unga flickors utsatthet för våld, som specifikt också nämns som den mest utsatta brottsoffergruppen, är den minst förekommande och finns i endast 11% av de drygt 200 åtgärder som uppföljningen identifierat. Utgångspunkten saknas helt inom de brottsbekämpande åtgärderna. Det här är allvarligt. Man har också gjort en barnrättslig analys i uppföljningen, och i den konstateras bland annat att ökat stöd för våldsutsatta unga personer i parrelationer kan behövas för att till exempel anmäla våldet. Här skulle jag vilja påstå att den första åtgärd som krävs är en kunskapshöjande insats till både unga och vuxna om att det här våldet ens finns och hur det ser ut. Att våld inte bara är fysiskt utan kan vara till exempel psykiskt och sexuellt också. Och att det i många fall är brottsliga handlingar. För hur ska något kunna anmälas om man inte ens vet om att det är brott man har utsatts för? Det påpekas vidare att det krävs underlag från Brå också när det gäller personer under 18 år i kartläggningar av brott i nära relation. Och det här är mycket viktigt. Av de vi möter där vi kan identifiera ålder så är majoriteten under 18 år, det vill säga barn. Och de här behöver vi naturligtvis också synliggöra på olika vis i statistiken. Och att de just är barn är också centralt eftersom det ger oss helt andra möjligheter men också skyldigheter. Det konstateras också att våldsutövande män och pojkar ofta nämns tillsammans i strategin utan att göra någon åtskillnad mellan dem, varken i stöd och behandlingsinsatser eller inom ramen för rättssystemet. Det här är också tydligt i den senaste propositionen om våldsförebyggande arbete mot våld i nära relationer, där fokuset är helt på vuxna våldsutövare och killars våld mot tjejer och våld i ungas relationer tyvärr inte nämns alls. Vi finns som sagt idag även för unga våldsutövare och jackar därmed i Välj och slutas uppdrag som vi hörde om här tidigare. Men det finns väldigt lite insatser för just unga våldsutövare. Vi har till exempel nästan ingenstans att hänvisa vidare till ute i kommunerna. Och våra mest lästa texter i Kunskapsbanken handlar om att jag utsätter någon. Det viktigaste vi kan göra är att identifiera unga våldsutövare tidigt och såklart motverka att de utvecklas överhuvudtaget. Precis som i gängkriminaliteten så måste vi bryta nyrekryteringen och bryta våldsspiralen. Anders börjar inte slå när han är 45. Han börjar ett beteende av makt och kontroll mycket tidigare.
För det första måste vi göra det till allmän kunskap att killars våld mot tjejer ens existerar och är ett utbrett och stort samhällsproblem. Och vi behöver börja inkludera killars våld mot tjejer i policies och strategier och dokument som handlar om mäns våld mot kvinnor. Vi kan alla synliggöra det här våldet genom att också adressera det i stor utsträckning. Och för det andra måste vi såklart arbeta förebyggande. Vi vet att könsstereotypa normer och värderingar ökar risken att utöva våld. Ett våldsförebyggande arbete från tidig ålder är helt nödvändigt, som vi ser till exempel nämndes MVP här. Men vi ser också i våra kontakter att ett sådant arbete specifikt måste adressera just våldet i ungas relationer. Och det här måste ju också vara centralt. Killars våld mot tjejer måste bli centralt i den nya uppdaterade sex- och relationer-undervisningen. Sen är inget våldsförebyggande arbete komplett om inte också porren och det våld som kvinnor och flickor och det våld mot kvinnor och flickor som porträtteras där adresseras. Stöd till brottsoffer är såklart helt avgörande. Där gör hela jourrörelsen ett enormt arbete som måste finansieras ännu mer än vad det gör idag och långsiktigt. Och en del i att ge stöd till brottsoffer kan också vara att stötta i att polisanmäla. Men när en polisanmälan väl är gjord så är det oerhört viktigt att man omedelbart får ett kunnigt målsägande beträde samt att de här ärenden handläggs mycket skyndsamt när det gäller särskilt de unga. Det får inte läggas på hög. Vi ser dock att de här brotten som unga tjejer utsätts för allt för sällan utreds och ses på som de fridskränkningsbrott som de många gånger är. Istället utreds de som enskilda incidenter när det gäller unga. Det blir en våldtäkt, ett ofredande. Man ser helt enkelt inte på det här på samma sätt som när det gäller vuxna kvinnor, även om det finns mycket kvar att önska även där. Därför önskar vi att rättsväsendet får ett uppdrag att särskilt utreda och lagföra de här brotten som gäller just killars våld mot tjejer och våld i ungas relationer. Och ett sådant uppdrag ska innehålla både en kunskapshöjande insats, nödvändig resursfördelning och ett fokus på att bland annat tillämpa fridskränkningsbrotten i högre utsträckning samt kontaktförbud gällande just unga våldsutövare i relation. Man behöver bland annat se över möjligheten att använda kontaktförbud för ungdomar som går på samma skola. Det är möjligt att vi behöver titta på om fridskränkningsbrotten behöver förtydligas när det gäller unga. Vi ser att det är helt möjligt med dagens lagstiftning att börja applicera idag. Men kanske behöver vi titta närmare på om vi behöver förtydliga det ännu mer om det inte blir någon förändring. Vi kan inte låta unga killar börja utöva våld i tidig ålder för att sedan fortsätta ett helt liv. Skada fler flickor och kvinnor, skaffa barn och utsätta dem för det trauma det är att uppleva och se pappas våld mot mamma. Vi måste stoppa det här i tid. Men då måste vi som samhälle sätta ner foten, signalera tidigt att det är helt oacceptabelt och sätta in insatser också lagföra. Det kan inte råda straffrihet för killars våld mot tjejer. Därför behöver vi också sätta mål. Det bör sättas kvantitativa mål på hur många lagförda fridskränkningsbrott som ska uppnås efter ett sånt här uppdrag till rättsväsendet. Om mäns våld mot kvinnor ska upphöra så måste vi börja agera med kraft mot killars våld mot tjejer. Tack så mycket. Tack Sandra. Och vi ska höra om vi har Rebecka Andersson från Unison med oss. Nu tror jag att ni hör mig, eller hur? Jajamän, varmt välkommen. Tack så mycket och tack för ert överseende med teknikstrulet. Unison tackar för inbjudan till den här viktiga utfrågningen och vi tackar också för utskotten och riksdagsledamöternas fokus på den här enormt viktiga frågan. Unison samlar 137 jourer runt om i landet. Det är kvinnojourer, tjejjourer, ungdomsjourer och jourer specialiserade på sexuella övergrepp som varje dag stöttar och skyddar våldsutsatta kvinnor och barn. Som varje dag höjer sina röster för att berätta precis hur våldet ser ut och som arbetar med att förebygga mäns och killars våld. Unison har funnits i 25 år och stöttar tiotusentals kvinnor och barn varje år. Förra året hade våra jourer tillsammans närmare 140 000 stödkontaktstillfällen och över 35 000 kvinnor och barn stöttades. De flesta vid fler än ett tillfälle. 35 000 är ungefär som en mindre kommun i Sverige. Och vi måste börja agera så som det mängdbrott det här faktiskt är och inte en särartsfråga. Vi befinner oss just nu i ett momentum. 7 kvinnor mördades i april. 15 barn förlorade sin mamma. Och Jonathan Sado som förlorade sin mamma för 10 år sedan för att hans pappa mördade henne. Han uttrycker sig så här i en film som gjordes några år efter mordet. Jag önskar att det fanns en trappa upp till himlen så att jag kunde träffa henne ibland.
Och det är helt oacceptabelt att vi i ett av världens minst ojämställda länder fortfarande tillåter att kvinnor mördas av män som de har eller har haft en relation med. Och nu krävs handling och operativa insatser. Det krävs att alla ansvariga myndigheter, lokala, regionala och nationella, och alla lagstiftare har en nollvision mot mäns dödliga våld mot kvinnor. Unisons jourer öppnade upp ännu mer under pandemin när samhället stängde ner. Vi ställde inte in, vi ställde om och vi hade fler stödkontaktssamtal förra året än någonsin. Allt det här går att läsa om i en bok som vi har samlat som heter Samhällsbärarna. För det är det som jourrörelsen är. Vi är samhällsbärande verksamheter. Och ändå minskade antalet dygn som en kvinna fick placering på något av våra skyddade boenden förra året. En kvinna fick i genomsnitt bo på någon av Unisons skyddade boenden i 55 dygn i genomsnitt förra året. För bara 2 år sedan var siffran 66 dygn i genomsnitt. Vi får signaler om att kvinnor i första hand inte får placering på skyddat boende längre, utan man får en fråga om hon kan bo hos en vän eller hos en syster. Vi ser också att man i lägre grad än tidigare placerar hos idéburna kvinnojourers skyddade boenden. Och vi ställer oss såklart frågan, vart tar kvinnorna vägen? Ingenting av det vi har hört idag eller sett under året som har gått tyder på att mäns våld mot kvinnor minskar. Så vart tar kvinnorna vägen? Vi vill därför se ett brett uppdrag för att säkerställa jämlikheten och kvaliteten i kommunernas arbete mot mäns våld mot kvinnor och det ansvar som de har att skydda våldsutsatta kvinnor och barn. Våra jourer har specialistkunskap sedan decennier och arbetar mot mäns våld mot kvinnor med stöd, skydd, prevention och påverkan utan att göra ekonomisk vinst. Den enda vinst vi gör är samhällsvinst. Vi står redo. Kvinnorna måste få fortsatt tillräckligt lång placering på en plats som öppnar upp livet för dem igen. Och när hon sen har fått livet och tryggheten tillbaka så behöver hon också en bostad. Våldsutsatta kvinnor kan och ska inte behöva flytta tillbaka till förövaren för att det är brist på bostäder. Bostadspolitiken måste inkludera kvinnofrid, för kvinnofrid är välfärd. I Dagens Nyheter idag kan vi läsa om en granskning av morden på 58 olika kvinnor. I alla de fallen, 58, så hade ingen av männen som mördade henne kontaktförbud. Det är helt oacceptabelt. Kontaktförbud finns för att skydda våldsutsatta kvinnor och de måste användas. Alla tillgängliga tvångsmedel måste användas och våldsutövande män måste få konsekvenser av samhället för sina brott. Fler åtal måste väckas, fler förövare måste dömas. Mäns straffrihet för våld mot kvinnor måste upphöra. Vi måste kunna bättre än så här. Som tidigare har nämnts av flera talare så är ju frågan om vårdnad och umgänge en nyckel i att framgångsrikt kunna arbeta med att skydda kvinnor och barn. Våldsutsatta kvinnor och barn är brottsoffer och tvingas i mycket hög grad umgås med sin förövare. Och jag undrar om det finns några andra brottsoffer som tvingas att umgås med sin förövare. Och detta tvingas de till trots att de gjort allt i sin makt för att lämna honom och för att skapa en trygg tillvaro. En pappa som har utövat våld mot mamma och mot barn är såklart inte lämplig som förälder. Och vi efterlyser verktyg och direktiv att snabbt förflytta vårdnaden och umgängesrätten från den våldsutövande pappan. Vi är i ett momentum nu och detta momentum får inte passera utan att vi gör allt vi kan. Vi kräver ett åtgärdsprogram mot mäns våld mot kvinnor i minst samma storlek och paritet som 34-punktsprogrammet mot gängkriminalitet. Polisens regionala satsningar måste bli nationella. Det kan inte vara olika insatser och olika skydd och stöd och konsekvenser beroende på vart i landet som den våldsutsatta och förövaren befinner sig. Alla ansvariga myndigheter, lokala, regionala, nationella, måste få långsiktiga uppdrag att förebygga och bekämpa mäns våld mot kvinnor och att använda den lagstiftning och de medel som finns. Vi är ett av de bästa länderna i världen på lagstiftning, men den används inte i tillräckligt hög grad när det gäller mäns våld mot kvinnor och sexualbrott. Vi kräver resurssättning
utvärdering och uppföljning inom riksdag och regering. Om ett år så vill inte jag sitta här igen och lyfta att kunskapen redan finns och berätta om hur situationen är. Vi kan jättemycket om mäns våld mot kvinnor i Sverige. Utan om ett år så vill jag tillsammans med er sitta här och utvärdera konkreta insatser som vi alla har gjort tillsammans. Mäns våld mot kvinnor och barn går att förebygga om vi kombinerar breda förebyggande insatser med att rättsväsendet ger våldsutövande män konsekvenser. Mäns våld är kriminella handlingar och måste behandlas därefter. Och kvinnor och barn måste få leva sina liv fria från mäns våld. Vi behöver inte fler utredningar, vi behöver operativa insatser. Tack så mycket. Tack Rebecka, och vi lämnar ordet till den femte inbjudna gästen på det här passet, Katarina Wenstam, författare, journalist och föreläsare. Varsågod. Tack. Den vanligaste brottsplatsen för mord på kvinnor är den egna sängen. Våldet mot kvinnor sker i den privata sfären, men det är inte en privat sak. Det är ett gigantiskt samhällsproblem och ska hanteras som det. Och jag vill därför säga tack för denna öppna utfrågning och för att jag har fått möjligheten att medverka. Och tack också till alla tidigare talare för era otroligt viktiga dragningar. Jag heter Katarina Wenstam och jag har arbetat med frågor om sexuellt våld och våld i nära relationer i snart ett kvarts sekel. Först som nyhetsreporter på Sveriges Television och sedan många år som författare och debattör med fokus på attityder kring de här brotten. Vi befinner oss mitt i en pandemi. Vi som samhälle har i över ett års tid ställt oss frågan hur långt vi är beredda att gå för att rädda liv. Vi har agerat utifrån ett potentiellt hot mot liv och hälsa som går att begränsa eller till och med stoppa med hjälp av stora insatser. Men idag handlar det ju faktiskt inte om coronakrisen utan om en annan pandemi. Ett annat ständigt pågående hot mot folkhälsan, den kvinnliga folkhälsan. Så frågan idag blir naturlig. Hur långt är vi beredda att gå för att rädda kvinnors liv? En av de saker jag har kämpat för i alla dessa år är att vi måste tala klarspråk om att våldet mot kvinnor handlar om män. Inte alla män slår, men nästan alla de som slår och dödar är män. Men samtidigt vänder jag mig också mot hur vi talar om att det här skulle vara någon slags naturlag att män är så här. Det är en föreställning som fortfarande existerar i samhället och som tar sig uttryck i alla gånger vi säger åt en kvinna att det är hon som ska anpassa sig till mannens oförmåga att kontrollera sin aggressivitet eller sin sexualitet. Det är ett oerhört föråldrat sätt att se på män. Inte heller ska vi tala om våldet mot kvinnor som enbart ett importerat problem. Vi vet att antalet anmälningar och polisutryckningar ökar i samband med jul, i samband med Valborg, i samband med midsommar. Ingen kan påstå att det vi betraktar som svensk kultur och svenska värderingar skulle vara någon garanti för att kvinnor och barn inte ska fara illa. Samhället ska stötta våldsutsatta från alla grupper. Detta handlar om att det finns män som inte klarar av att kvinnan har en egen vilja eller att hon har rätt att avsluta en relation. Genom att tydligt säga att det aldrig är kvinnans eget fel när hon blir slagen så sätter vi också fokus på att det är mannen som ska förändra sig. Inte att kvinnor ska möta dem i deras svartsjuka eller andra helt orimliga krav. Och vi måste redan från unga år lära killar att det är en fullkomlig självklarhet att en tjej har rätt att göra slut när hon vill och att de måste acceptera det. Just så enkelt och uppenbarligen så väldigt svårt är det. Det finns många unga män uppvuxna i Sverige med fullkomligt galna föreställningar om att de skulle äga sin flickvän. Att om de är kära så har de rätt att hålla koll på vartenda steg hon tar. Men vi ska aldrig kalla förtryck för kärlek och vi ska aldrig kalla kontroll för romantik.
Och jag har under åren också sett hur den här svartsjukan och vad jag skulle kalla för en föreställning om mannens sexuella äganderätt, hur den påverkar hur våra domstolar bedömer våldet mot kvinnor. När det kommer till mord på kvinnor i nära relationer är det fortfarande vanligt förekommande att mannen erkänner själva dödandet, men att han hävdar att han inte kunde hjälpa att han så att säga tappade kontrollen eftersom hon provocerade honom. Han sitter i domstolen och påstår att hon var otrogen, hon var grälsjuk, hon hånskrattade åt honom och därför tappade han besinningen och dödade henne. Hon kan inte försvara sig eftersom hon är död. Men framförallt så är det helt befängt att det fortfarande finns domstolar som accepterar svartsjuka och manlig sexuell äganderätt som en förmildrande omständighet. Vilket förstås också påverkar samhällets syn på mannens agerande. Att göra slut är inte en brottsprovokation. Att lämna en relation när helst man vill, det är en grundläggande mänsklig rättighet. Och för att återknyta till vad vi har lärt oss av pandemin och coronakrisen. Jag har så många gånger under åren fått höra att insatser som tveklöst skulle kunna förebygga mäns våld mot kvinnor helt enkelt inte är genomförbara. Eftersom de skulle innebära allt för stora inskränkningar av den personliga integriteten och rörelsefriheten. De misstänkta männens rörelsefrihet och integritet måste jag kanske påpeka eftersom vi fortfarande har ett system som bygger på att om en kvinna hotas till livet av en man så är det hon som måste flytta på sig, byta bostadsort eller gå under jorden. Den våldsamma mannens rättigheter till ett fritt liv väger många gånger tyngre än den kvinna som han utsätter för hot eller våld. Vi ser gång på gång exempel på att när kvinnor gör det samhället ber dem om, lämnar en våldsam man, vilket i sig är en högriskfaktor för att våldet ska eskalera och till och med bli dödligt, så får de inte den hjälp de har rätt till. Kvinnans hälsa och liv vägs helt enkelt mot den stora samhällskostnad det skulle innebära att skydda henne. Så när jag idag har fått den här möjligheten att tala direkt till er politiker vill jag understryka att jag utgår från att vi i framtiden kommer att se annorlunda på kostnaden för integritetskränkande åtgärder när det handlar om att rädda kvinnoliv. Vi har ju visat att det är fullt möjligt att acceptera en viss inskränkning i till exempel rörelsefriheten när det är liv det handlar om. Stanna upp ett ögonblick och fundera på anledningen till den här öppna utfrågningen idag. Alla de kvinnor som har blivit mördade av en man de har levt tillsammans med. Och alla de barn som har förlorat sin mamma, som många gånger har varit närvarande när pappan slog. Och utifrån det, låt oss fokusera på vad vi faktiskt kan åstadkomma i framtiden. Coronapandemin har visat vad vi som samhälle är kapabla att göra för att skydda liv och hälsa. Hur mycket det måste få kosta att skydda sina medborgare, även kvinnor. Jag tar faktiskt för givet att detta kommer att finnas med i bedömningen av framtidens insatser mot mäns våld mot kvinnor. Allt annat vore skamligt. Tack för ordet. Tack så mycket Katarina och tack Lena, Jenny, Sandra och Rebecka för att tillsammans ha inlett det här tredje passet på våran offentliga utfrågning. Vägen framåt, hur ser det ut? Vi har nu en stund tillsammans. Vi har många frågeställare och min förhoppning är att varje ledamot kan hålla sig rätt kort och med en tydlig riktning till den person man tänker ska besvara frågan eller de personer så ska vi få ihop detta. Och först ut är Maria Strömqvist, Socialdemokraterna, följt av Katja Nyberg, Sverigedemokraterna. Ja, men tack så jättemycket för era dragningar och det är jätteintressant och samtidigt så oerhört ledsamt. För det arbete som ni och andra har gjort under så många år tänker jag ändå har gett resultat. Och med det sagt så skulle vår verklighet se egentligen mycket värre ut än vad den gör idag. Flera av er har varit inne på det, vikten av betonade vikten av det förebyggande arbetet. Och jag kopplar min fråga till det och jag tänker att jag, för att jag då ska rikta till Sandra som jobbar med de
med de yngre männen och pojkarna. Och likt 34-punktsprogrammet så innehåller det en massa olika saker. Och jag skulle vilja, vad är den viktigaste enskilda insatsen eller åtgärden för att förhindra det första slaget eller det första övergreppet? Tack. Tack. Vi tar Katja. Tack så mycket för intressanta dragningar. Jag undrar hur man, om man ser någon skillnad mellan hetero- och samkönade relationer. Det finns europeisk och amerikansk statistik som säger att 25-45% av lesbiska kvinnor var utsatta för våld i sina relationer. Och även kvinnofridslinjen säger att det i princip följer samma mönster som i heterosexuella relationer. Men att det här kan vara mer skambelagt att prata om i hbtq-relationer. Tack. Och frågan var riktad till? Jag vet inte riktigt. Jag skulle egentligen kanske vilja höra från Brå, men de är väl inte med längre om det finns någon statistik på det här. Men om det är någon som vet något så får de gärna svara på det. Tack. Tack. Vi lämnar ordet inledningsvis till Sandra. Ja, tack för frågan. Ja, mitt svar är kanske självklart på det. Vad vi behöver göra för att det första slaget aldrig ska ske, det är ju att jobba just med de unga pojkarna. Idag har vi ju en verklighet där unga killar då kan utöva våld mot sina flickvänner nästintill obestraffat, eftersom det här våldet så sällan lagförs och heller inte uppmärksammas från omgivningen, eftersom vi inte har pratat om det här våldet. När vi pratade med massa runt 200 unga inför att vi öppnade unga relationer, så kände väldigt få unga igen sig i debatten om mäns våld mot kvinnor, våld i nära relation och kvinnofrid. Så vi behöver ju tydliggöra att det här ens finns i ungas relationer, och sen så behöver vi ju sätta ner foten och signalera på en gång när en ung kille går över gränsen. Och det ska helst inte ens vara brottsliga beteenden, utan så fort någon går över andra gränser, alltså som inte ens behöver vara brottsliga. Men det behöver vi ju då också, som jag sa inledningsvis här då, jobba med de här normerna och värderingarna tidigt. Och vi ser att det är viktigt med de här insatserna som MVP och liknande. De måste vara en grundplatta, men sen måste vi bygga på dem med att just prata om hur är man mot varandra i en relation. När någon, precis som Katarina också var inne på, gör man slut så accepterar man det. Vi måste prata om just hur en schysst relation är. För det vi ser skiljer våldet i de ungas relationer från de vuxna. Så här, det är precis lika grovt och allvarligt. Men referensramarna, att det kan vara ens första relation, det är det som är annorlunda, och det är där vi har möjlighet att påverka. Sen skulle vi såklart också behöva titta vidare på hur vi skulle kunna utforma insatser, behandlande insatser till unga våldsutövare, som vi har tittat väldigt lite på, men som vi behöver arbeta vidare med. Men vi behöver uppmärksamma och sätta ner foten. Här tänker jag att den nya påföljden ungdomsövervakning också kan spela en viktig roll när det gäller just de unga killarna som utövar våld mot tjejer. Tack. Tack. Vi ska höra om vi har Anna Gavell Fransel kvar från Brå. Jag är här. Ja. Ja, när det gäller frågan om statistik över samkönat våld, så är det inte någonting som vi har i nuläget. I den här studien som vi publicerade 2014 så hade vi inte med någon fråga om kön på förövaren. Så att vi har ingen sån statistik idag, tyvärr. Tack. Vi lämnar ordet till Petter Löberg, Socialdemokraterna, följt av Linda Lindberg, Sverigedemokraterna. Tack så hemskt mycket. Oerhört givande, och det var något som formulerar sig som att det är livsviktiga frågor, och det beror ju naturligtvis på att organisationer faktiskt räddar liv och har gjort under många år. Det kan inte nog understrykas. Jag tycker den här dagen har varit fantastisk på många plan. En fråga kopplad till en av dragningarna här. Och det handlade om att vi kan se vissa oroväckande trender kring placeringar av skyddade boenden och sånt. Är det ett resultat av någon typ av privatisering, att det är företag som går in här och ska ta det här segmentet, eller är det någonting annat? Så för att vi som tror på den idéburna, utifrån ett idealistiskt perspektiv, grunden för
för arbete som bland annat kvinnor- och tjejjourerna jobbar med, så blir det en liten varningsklocka där. Jag vill också ställa bara en kort fråga kopplat till de utökade resurserna man har liksom fått. Man har ju fått från 25 miljoner då när vi tog makten 2014. Och så idag så ligger vi väl på ungefär 150 miljoner kronor i anslag till kvinnojourerna då. Vad har ni sett för möjligheter och vad det har inneburit i praktiken för era organisationer? Har det varit tufft att skala upp eller har det varit en enorm lättnad? Eller hur har ni sett på den uppskalningen av resurserna som ni har fått under de här åren? Tack, vi lämnar ordet till Linda. Tack för ordet och tack för fantastiskt viktiga presentationer som sätter pricken på i:et för många kvinnors vardag idag. Och jag vill gå in lite på det här med att just många kvinnor faktiskt vittnar om att det är en tuff väg att gå och att många hinder uppstår på vägen. Från det att man väl har beslutat sig för att söka hjälp för att bryta sig loss från ett destruktivt förhållande. Och i synnerhet då barn finns inblandade. Här har ju då förövaren, som ni också varit inne på, en rad verktyg att använda för att faktiskt försvåra för kvinnan och barnet. Exempelvis då krav på samverkan, umgänge och inte minst det faktum att man kan tvista om vårdnad om och om igen. Vilket gör kvinnan och barnets liv ständigt begränsats och faktiskt fortsätter styras av förövaren. Så här finns det ett stort behov av omtag enligt mig. Så min fråga går egentligen till Jenny och Rebecca och den är... Alltså, vilka är egentligen viktigaste inspel för att komma till rätta med de brister och de hinder som finns idag? Och på vilket sätt kan vi arbeta bättre kring barnen som bor på skyddade boenden? Tack. Tack. Då lämnar vi ordet inledningsvis till Jenny och därefter Rebecca från ROKS respektive Unison. Ja, tack. Först frågan om privatiseringar. Ja, men det stämmer ju att det är en ganska hårt tryck på att få... vara med och dela på de pengar som finns. Och det blir mycket dyrare för samhället. Och det blir också en fråga om att inte välja det nätverk av jourer som både ROKS och Unison har över hela landet. Med så himla lång erfarenhet. Så vi är väldigt, väldigt oroliga för den här utvecklingen. Och vi önskar ju att det ska från er politiker om det här med upphandlingar verkligen är något som man måste göra, vilket vi hävdar inte är fallet. Men i ett sorts vakuum så är det många kommuner som går fram på det sättet. Och vi får allt fler samtal till oss, även till oss centralt, från kvinnor som är väldigt förtvivlade eller bara missnöjda med det stöd de har fått på boenden som vi snabbt hör inte tillhör någon av våra jourorganisationer. Så att det är ett angeläget och ett stort problem. Och ROKS, precis som Unison, ser ökat tryck på stödlinjer, minskade beläggningar på boendena. Och det, så vill vi inte ha det förstås, för vi vet att behoven finns. Vad heter det? Resurserna. Ja, vi skulle väldigt gärna vilja ha långsiktiga resurser. Det är svårt att hantera att det kommer väldigt mycket pengar till en ideell rörelse med väldigt korta puckar. Eftersom man behöver kompetens för att vara anställd på en jour kan vi inte alltid rassla fram de anställningar som vi ändå plötsligt får råd med. De blir samtidigt kortvariga eller väldigt osäkra, för vi vet inte hur länge vi får pengar. Vi får heller inte använda statliga medel till boendets pengar, kostnader, utan det är ett kommunalt ansvar. Så vi önskar verkligen en översyn där man får en sammanhållen och långsiktig finansiering av vår rörelse. Och det tror jag i pandemins spår att vi kommer visa oss mer behövda och mer adekvata, om man får säga så, än någonsin det vi kan erbjuda. Vårdnad, boende och umgänge. Ja, ett ombud för barn tycker vi är jätteviktigt, att barn ska få en egen person som tar tillvara dess intressen i de här målen. Vi tycker också att det ska finnas en nolltolerans mot våld. Lyssna på kvinnor och barn och utreda de här talet om våld och tro på kvinnor som berättar. Vi vet ju att det är väldigt utbrett med mäns våld mot kvinnor, så vi kan inte sluta tro det bara för att han är pappa, utan lyssna. Och gör också så att man absolut inte, när det finns domar, ska behöva umgås med sin förövare. Se till att den här rätten att överklaga hela tiden, ta nya tvister, också hindras. Det är väl det viktigaste. Ja, jag stannar där. Tack. Vi lämnar ordet till Rebecca Unson. Tack så mycket och tack för intressanta frågor. Gällande den första frågan om trender kring skyddade boenden och placering och privatisering, så är privatiseringsfrågan en del
av problematiken här. Jag önskar att jag kunde ge en tydlig total bild, men vi ser flera påverkansfaktorer som gör att kvinnor får kortare placering eller inte får placering. Och här är socialtjänstens uppdrag en av dem, alltså att det ligger så stora besparingar helt enkelt på socialtjänsten, att man inte placerar i lika hög grad längre, utan man får i uppdrag som socialsekreterare att dra in på kostnader. Men tillsammans med det så har privatiseringen såklart farit fram med en stor kraft och framfart. Antalet privata utförare av skyddade boenden har ökat från 8-37% på 7 år. Och det här är siffror som kommer från Socialstyrelsens sammanställningar över skyddade boenden i Sverige. Och vi hävdar ju att det finns en sammanhållen kunskap i jourrörelsen, som eftersom vårt incitament inte är att tjäna pengar, utan den vinst vi vill göra är ju att stötta och skydda och förebygga mot våld. Alltså jobbar vi med att göra samhällsvinst. Och att vi har decennier av kunskap och en helt sammanhållen syn på mäns våld mot kvinnor och barn som vi tycker är unikt, så önskar ju vi såklart att man skulle placera i högre grad på de idéburna jourerna. Och det är också så att i kommunerna, utöver att socialtjänsten har fått stora besparingskrav, så har lagen om offentlig upphandling blivit någon form av praxis när det gäller alla områden inom kommunal och regional verksamhet. Och upphandlingslagen, LOU, säger inte att man ska upphandla skyddade boenden. Det säger att man kan, men här har man i flera kommuner valt att tolka det som ska. Och det tycker vi är olyckligt. När det gäller frågan om resurser så vill jag säga att vi hade inte klarat pandemiåret. Vi och våra jourer hade inte klarat pandemiåret utan extra resurser från staten. Det vill jag framhålla. Och vi uppskattar verkligen synen på våra viktiga verksamheter som samhällsbärare i pandemin. Att vi, liksom alla andra sektorer som var samhällsbärande, fick extra stöd. Och jag vill bara bygga på det som Jenny nämnde, är ju såklart att det är svårt att göra av med mycket pengar på kort tid. Så att långsiktigare uppdrag vore såklart att föredra. Och den här splittringen i att staten kan finansiera alla verksamheter på jouren utom det skyddade boendet gör såklart att det blir väldigt svårt. För som jag sa så ser vi stöd och skydd och prevention och påverkan som en helhet. Jobbar man på en jour så jobbar man sällan bara med det ena och inte med det andra. Och det är väldigt svårt för oss att finansiera bara vissa delar och inte hela med en statsbidrag. Kort bara slutligen om barnen. Det viktigaste för barnen som har varit våldsutsatta, har upplevt pappas våld mot mamma eller utsatt själva för pappas våld mot mamma, är att de ska få vara med mamma på en trygg plats. Och därför så ser vi oss både som en kvinnorättsorganisation och en barnrättsorganisation, därför att det är ungefär lika många barn som kvinnor som bor på skyddade boendena. Och vi ser med tilltro på det nya barnfridsbrottet som har presenterats. Tack så mycket. Tack. Vi lämnar ordet till Helena Vilhelmsson, Centerpartiet, följt av Joakim Sandell, Socialdemokraterna. Tack så mycket. Ja, trots att mäns våld mot kvinnor kan ses som ett oöverstigligt problem, så lämnar ju den här dagen med all lyssnande av kompetens, expertis och engagemang. Det gör ju att man går stärkt härifrån faktiskt. Så stort tack för det. Vägen framåt. Ja, jag tänkte nämna några saker som jag tror vi behöver utveckla oss på ganska mycket. En sak är inte så nämnd här, och det är ju frågan om alla kvinnor som lever gömda. Och det är lite svårt att ta in, men det finns ju kvinnor som lever med skyddad identitet och har fått beslut på det livet ut utan att mannen som är förövare ens har blivit dömd, ens har hamnat inför åtal. Det är en obegriplig situation. Mannens vardag har inte begränsats överhuvudtaget. Och man kan ju undra varför dessa kvinnor ska betala larm själva, ska leta lägenheter själva och så vidare. Och jag undrar, har vi tillräcklig kunskap om det här? Jag riktar den frågan till Lena Ag. Jag vet ju att Jämställdhetsmyndigheten jobbar lite med det här. Men är det så jourerna har något inspel om detta, så får ni gärna bidra med det. För här ser jag att vi måste göra massor. Jag tror också, som många har nämnt, umgänges...
ändrat lagrum för detta med umgänges- och vårdnadsrätt. Vi kan inte äventyra kvinnors säkerhet genom att tvinga dem umgås med förövaren. Och en sista fråga, elefanten i rummet, den nämndes som hastigast här, och det är ju pornografins inverkan. Och jag riktar den frågan till tusen möjligheter och unga relationer. Vi ser ju fram emot naturligtvis barnombudsmannens rapport som kommer snart, men dela gärna era tankar om pornografins inverkan och vad som krävs för att unga tjejer och killar ska få en sund syn på sex och sin kropp och normer och värderingar. Och vad är porrens inverkan? Den våldsamma pornografin. Tack, vi lämnar ordet till Joakim Sandell, Socialdemokraterna. Tack för ordet och tack för dragningarna. Det var väldigt intressant. Det är väl inte för intet att Petter och jag råkar tillhöra samma parti, för jag har en fråga som lite anknyter till vad Petter var inne på. Och det är ju det här med att man i högre grad nu ser att även kvinnojourernas verksamhet kommersialiseras. Det kanske är allmänt känt för många, i alla fall att man inom skolområdet och liknande, så är det ju större andel obehöriga lärare, du har fler elever som lärare på fristående, vinstdrivande skolor. Man ser liknande tendenser inom äldreomsorgen. Men på vilket sätt ser man detta inom de kommersiella kvinnojourerna, om man nu ser det? Vad är det de gör sin vinst på i förhållande till den verksamhet som ROX och Unison till exempel då driver? Så frågan är väl riktad i huvudsak till Rebecca och Jenny. Tack så mycket. Tack. Om jag uppfattade Helena rätt så var första frågan riktad till Lena och därefter Sandra, och sen kommer Jenny och Rebecca. Ja, men tack så mycket. En viktig fråga och ett viktigt perspektiv som Helena Wilhelmsson tar upp ju. Och jag kan ju då säga att vi fick för en tid sedan ett uppdrag av regeringen att höja kunskapen om våldsutsatta kvinnor som lever med skyddade personuppgifter, med då just fokus på både barn och kvinnor. Och det här är ju ett väldigt angeläget uppdrag. Precis som du sa, så det är ju också ett efterfrågat uppdrag sedan länge. De här kvinnorna far ju otroligt illa. De tvingas ständigt att flytta. Ofta så kan det ske misstag som gör att deras identiteter röjs. Till exempel att har vi varit med om att barnavårdscentralen skickar ut en kallelse till mannen. Och vi ska då på Jämställdhetsmyndigheten kartlägga, vi ska informera om problematiken och bland annat rikta oss till sjukvården och andra myndigheter. Och vi kommer att informera om hur väldigt viktigt det är att jobba respektfullt och säkert, eftersom annars så kan det få förödande konsekvenser för de här kvinnorna och barnen, och det har vi ju sett i flera fall. Vi har precis fått det här uppdraget, så att vi får återkomma med lite mer detaljer om hur vi kommer att genomföra det. Och uppdraget håller på till mars nästa år. Men tack för frågan. Tack. Vi lämnar ordet till Sandra. Tack, Helena Wilhelmsson, för att du lyfter denna oerhört viktiga och akuta fråga med porrens påverkan. Vi ser den väldigt tydligt. Vi och de allra flesta, skulle jag säga, i hela jourrörelsen ser att det här är en jättestor påverkan på de ungas relationer. Inte minst så ser vi det i de unga tjejernas berättelser om det sexuella våld som de utsätts för. Alltså att det rakt upp och ner är så att killarna vill göra det de har sett i porr och utsätter tjejerna för det. Och ofta kan man höra av sig som tjej och berättar att jag vill inte göra det här, det gör fruktansvärt ont, men hur ska jag stå ut, för jag vill inte vara en dålig flickvän. När vi tog fram ett antal annonser för att informera om ungarelationer.se, så var den annons som de flesta unga tyckte var absolut välbehövlig är: måste man gå med på strypsex? Vi har ju en sån annons som de tyckte var helt nödvändig, som sen såklart understår så här: det finns olika typer av våld, för strypsex är ju en typ av våld
faktiskt. Och det säger ju någonting om att det här fanns ett väldigt stort behov av unga att prata om det här. Som sagt så ser vi att det här är väldigt, i väldigt hög utsträckning mäns och killars våld mot kvinnor och flickor som porträtteras i den pornografi som väldigt många unga tar del av idag. Och vi vet också från en SIFO-undersökning från förra året att 70% av unga säger att de själva vill att vi ska skaffa fram lagstiftning som begränsar deras åtkomst till pornografi. Och där måste vi ju lyssna på de unga och faktiskt göra det. Vi behöver också ha porrkritiska samtal i skolan bland annat. Skolan har ju såklart en nyckelroll som ska förmedla de värden vi har sagt ska förmedlas om jämställdhet, om kvinnor och mäns lika värde. Och där säger ju pornografin något helt motsatt. Jag vill också passa på att poängtera skolans roll i när det gäller att motverka killars våld mot tjejer överlag. Vi ser att de skulle behöva ett förtydligat uppdrag, kanske Skolverket, för att ta fram hur man ska hantera det här. Skolan är ofta brottsplats och det här är inte mobbning. Och därför famlar man väldigt mycket hur man ska hantera killars våld mot tjejer i en skolmiljö. Så att det är ytterligare ett medskick. Tack. Tack. Vi lämnar ordet till Jenny och Rebecka när det handlar om skyddat boende och en ökad marknad. Hej, tack. Jag skulle vilja säga något kort om gömda kvinnor bara. Att vi på ROX funderar mycket över det här och jag vill lyfta att det också finns en problematik med att samhället när man adresserar den här frågan anstränger sig för att skapa ett sätt att leva skyddad på ett säkert sätt. Och det är ju faktiskt inte vad de här kvinnorna vill, utan kvinnor vill vara fria och vandra stadens gator som alla andra. Och jag tycker Katarina Wenstrams parallell med pandemin är väldigt bra. Vi har gjort den själva. Vi vet alla hur instängda vi blir av de här restriktionerna, men vi ser också att de är möjliga. Tänk om man skulle rikta dem åt rätt håll, tänk om man skulle verkligen ta ett grundgrepp om det här. Vi får inte fastna i att skapa trygga mellanrum där kvinnor ska gömma sig, utan det är frihet som ska hela tiden vara för ögonen. Och sen vill jag säga något kort om porren. Det finns ju problem då med samtyckslagen faktiskt. Brottsbalken 6 kapitlet skyddar ju både den sexuella integriteten och den sexuella friheten. Och vi ser många domar där just den sexuella friheten har använts som grund för att fria mannen. Och det är faktiskt så att efter samtyckeslagens införande så har andelen domar som rör nära relation och våldtäkter där sjunkit. Och det var precis någonting som vi var rädda för. Så det tycker jag man ska verkligen hålla ögonen på. Skyddade boenden, ja, vad de tjänar pengar på, de skulle jag säga, alltså kvinnojoursrörelsen har ingen lust och har inte, liksom, är inte gjord för att ta de här väldigt tunga fallen av gängkriminella som jagar sina kvinnor eller väldigt farliga hedersärenden. Där ska samhället finnas med säkerhetsklasser och skydd och höga, liksom, ja, med höga säkerhetsnivåer. Vår verksamhet är lågtröskel och för dem som inte har de allra mest akuta behoven, även om, för då tackar våra jourer nej. Men jag kan säga att vi, till exempel Snäckan i Norrtälje, en ROX-jour, helt ideell, har ett skyddat boende. Jobbar ingen där, utan det är bara ideella kraftiga kvinnor som har telefonjour 8 på morgonen till 10 på kvällen, alla årets dagar. Driver detta boende, har jordens kontakter i kommunen. Tar ju förstås väldigt lite betalt och ändå har just den kommunen valt att köpa tjänster. Det är klart att det är mycket dyrare att ha en mängd anställda. Det är klart att det är mycket dyrare om du biffar upp dig och gör reklam om att du har nattvak, om du har murar eller vad du har. Så att vi menar att man skapar en bild av våldsutsatta kvinnors behov som bara passar in på vissa. Väldigt många kvinnor behöver någonstans kort att ta steget ur. Man bor inte så länge på en jour. Man ska inte göra det i alla fall, men man gör det idag. Och det har blivit ett nålsöga att nå in till jouren. Och det har blivit allt dyrare. Så att ta tillbaks vår roll, ge oss tillbaks den för ett mycket lägre pris till att kunna ge många fler kvinnor en möjlighet att ta steget ur. Så kan samhället och de privata gärna då ha det här hela säkerhetsköret som inte ideella krafter lämpar sig för att ta ansvar för, varken för de ideellas räkning själva eller för de kvinnor som behöver ett sånt högskaligt skydd. Tack. Tack, Rebecka. Tack så mycket. Till att börja med, för att bemöta hur frågan ställdes då, hur det ser ut hos privata utövare, så är det såklart svårt att svara för oss som inte är
privata kommersiella utförare. Och jag ska inte tala i deras sak. Däremot så bygger ju hela idén med aktiebolag på att göra vinst, såklart. Och det som jag skulle säga är den största skillnaden är ju att vi på de idéburna journerna har ett uppdrag att vara röstbärare. Alltså vårt uppdrag är att berätta och inte vara tysta om det vi hör och ser. Så det vi berättar om, vi får höra från kvinnor och barn, är ju alltså det som ni får höra nu. Och det som i sin tur har gjort att vi i Sverige har jämställdhetspolitiska mål, vi har en 10-årig nationell strategi, vi har lagstiftning och så vidare. Och det uppdraget finns ju inte hos kommersiella utförare. Utöver det så vill jag tillägga att på unisonsjourer så är det i hög grad redan professionell verksamhet. Så att jag vill synliggöra den skillnad som finns. Som att vara idéburen betyder inte att det inte är professionella verksamheter. Och det bygger delvis på personal men delvis också på ideella krafter såklart. Men det finns särskilda barnansvariga, det finns kuratorer, socionomer och liknande. Och vi har ju en rörelse som gärna samverkar och samarbetar med övriga samhället. Så att jag ser gärna fler sådana här frågor om hur den idéburna rörelsen jobbar, hur vi kan samarbeta och samverka mer med kommun och socialtjänst och även med nationella myndigheter och riksdag och regering. Jag välkomnar också sådana här frågor faktiskt. Jag välkomnar att vi har en större diskussion om insyn i alla verksamheter som finns till för att vara samhällsbärande och att skydda kvinnor och barn. Tack. Jag tänker, Katarina, skulle inte du kunna komma in också på frågan kring porrens inverkan som Helena ställde här tidigare? Ja, tack. Eftersom ni som sitter och lyssnar stor del tillhör de som jobbar med lagarna så tror jag att man ska vara medveten om att när det gäller porren sådan den ser ut och det våld som finns i porren och som sedan också, precis som Sandra var inne på, släpar över in i relationer, så är det våld som många gånger är så grovt så att om det hade ägt rum mellan två påklädda elever på en skolgård så hade det varit åtalbart. Vi har en acceptans för sexuellt våld där vi är porrskadade allihopa, där vi har fått lära oss att vi ska inte hålla på och moralisera, vi ska inte lägga oss i vad folk gör, vad folk går igång på, men det är ett faktum att det som idag kallas för mainstream porr är många gånger så grovt att när jag har granskat den här porren så sitter jag ibland och ser saker som jag tänker att jag inte ens är säker att den här tjejen kommer att överleva det här klippet. För så grovt är våldet mot henne. Och det finns en tendens tycker jag till att tro att det liksom handlar om någon så här smack på rumpan eller dra lite grann av någon hästsvans. Det är grovt våld som många gånger framförallt också med fokus på strypsex som är direkt livsfarligt. Och jag tror att om vi bara tänker oss att faktiskt se samma typ av våld och så ser vi två killar som gör det mot varandra på en skolgård, då skulle vi ingripa. Då skulle vi inte säga så här, ja men herregud, låt dem hålla på. Det vet man ju inte vad de går igång på. Det måste vi vara medvetna om. Här finns en enormt stor lucka i hur vi ser på porren som, i samhället som stort. Tack. Vi går in på slutet på denna utfrågning. Vi ska lämna ordet till Gustav Land, Socialdemokraterna. Ja, tack så mycket och tack för en mycket värdefull och bra förmiddag. Jag har en bakgrund som jurist och har arbetat på domstol och suttit på rättegångar som handlar om grov kvinnofridskränkning. Och en sak som slog mig var att det blev färre och färre som fanns runt omkring de här väldigt nedbrutna kvinnorna, men också att det ofta hade gjorts försök att lämna, men att man att kvinnan då återkom till förövaren och till mannen, ofta fanns det gemensamma barn där. Jag var lite nyfiken på det här som Åsa Witkowski sa, att det var personer runt kvinnan som också nu i ökad omfattning under pandemin hörde av sig till telefonlinjen. Och min fråga blir där egentligen om Åsa är kvar eller Katarina kanske som har bevakat de här frågorna kanske kan ha synpunkter på det. Det är ju så att säga, vilken kunskap måste personer i närheten av de här kvinnorna ha, alltså familj, vänner, arbetskollegor. Vilken information måste de ha och vad finns det för kunskap där för att de ska kunna hjälpa kvinnan att ta steget ur för gott?
Och finns det någonting som vi politiker kan göra för att underlätta nätverkets roll eller betydelse för de utsatta kvinnorna? Tack så mycket. Tack, och nu ska vi göra det nära på omöjliga. Tre ledamöter ska få ställa sin fråga eller kommentar utan längre inledning. Gudrun Nordborg, Annika Hedvonen, Johan Persson, varsågod. Gudrun. Tack. Jag skulle vilja att ni alla försökte svara på hur kan vi komma ifrån de här korta projektbeskrivningarna och projektpengarna till strategiskt långsiktiga satsningar. Har ni konkreta förslag så leverera dem. Tack. Och tack för vad ni har gjort. Annika. Varför används inte lagen om kontaktförbud? Varför har inte de skärpningar som riksdagen har beslutat om fått effekt? Hur kommer det sig att den kunskap som vi har om mäns våld mot kvinnor inte tillämpas? Hur kommer det sig att vi hör exempel på bra arbetssätt som bara finns i vissa regioner? Jag vill ställa den frågan både till Mats Löfving, men också om man skulle kunna tänka sig att alla kunde svara med en mening. Tack. Johan. Tack. Min fråga är väl lite till Sandra och Katarina vad det gäller det här förebyggande långsiktiga. För vi måste göra mängder av akuta saker för att få män med sunkiga, unga män och gamla män med sunkiga och konstiga värderingar och åsikter. Och så. Men om man ska rikta sig då på skolan, det är viktigt, det tycker jag behövs nog. Hur ser ni på andra strategiskt riktade insatser mot då unga personer, unga män företrädesvis, för att nå fram på lång sikt? För det är klart, den här gruppen som är på ungdomsövervakning, den är ju något begränsad. Tyvärr finns det flera unga män med behov av attitydförändringar. Tack. Tack. Vi börjar med Katarina Wenstam kopplat till kunskapen runt, och därefter får Lena, Jenny, Sandra och Rebecka 30 sekunder var att fånga upp någon fråga eller kommentar ni vill avsluta med. Ja, när det gäller detta som du säger med nätverkets roll och att det ständiga dilemmat som samhället står inför när det finns kvinnor som utav olika skäl går tillbaka. Det jag tror är en av de viktigaste sakerna där, det är också att vi måste se till de här attityderna. Att det finns ett skuldbeläggande kring om hon går tillbaka så får hon lite grann skylla sig själv för det som sker därefter. Istället för att se hur otroligt komplex den här frågan är. Och att både förstå varför man går tillbaka, som ju flera har varit inne på idag, inte minst under pandemin. Men också att det många gånger handlar om ekonomi, det handlar om boende och framförallt så handlar det om barnen och umgänget. Istället för att vi ska stå och peka finger och säga, ja, men varför gör hon inte slut? Varför går hon inte? Så behöver vi förstå varför hon stannar. Tack. Tack. Vi lämnar ordet till Lena för en avslutande kommentar. Därefter Jenny. Ja, det här blir en utmaning. Låt mig säga så här först till Gudrun, att du pratade om den här projektifieringen och om vi hade förslag till hur man ska hantera det. Och en av de sakerna som regeringen gjorde då för 3,5 år sedan var ju att instifta Jämställdhetsmyndigheten som ska ha en samlande roll i de här frågorna. Sen så generellt sett, det här är ju helt omöjligt nästan att svara på, men låt mig bara säga att arbetet måste intensifieras på alla nivåer. Vi måste kunna hålla de här tankarna i huvudet och se liksom hur det här arbetet liksom jackar in i varandra. Från det långsiktiga och breda jämställdhetsarbetet till det våldsförebyggande arbetet. Och det här är ju ingen quick fix helt enkelt. Vi behöver öka samverkan för att liksom upptäcka och förebygga våld. Och till det omedelbara och näraliggande arbetet som handlar om både skyddsinsatser och brottsbekämpning. Tack. Jenny, därefter Sandra. Ja, vad gäller finansieringen har vi dels haft ett förslag till förra jämställdhetsministern. Jag kan ta dem
utanför detta och kommer gärna tillbaka med dem. Men ni tycker ju att det här måste ses som en fråga för statens ansvar. Och därmed menar jag inte att staten behöver ta över verksamheten, för vi tror inte att ett så pass våldsamt samhälle som vi ändå lever i klarar att själv hantera våldet. Utan vi krafter som står utifrån och som hela tiden mobiliserar och hela tiden har örat mot marken och kvinnornas röster behövs. Men man måste sluta med den här uppdelningen kommunalt och statligt, för det funkar inte. Varför fungerar inte lagarna? Ja, mycket, mycket adekvat fråga. Kan det vara det här med yta och djup? När man träffar på djupreglerna, då kommer motståndet. Och det motståndet finns kanske hos oss alla, mycket mer än vi tror. Vi behöver rannsaka oss. Men kunskapsutveckling, gud vad tjatigt. Men vilken kunskap står vi på? Det skulle vi vilja prata om mer från Roks sida. Tack. Sandra, därefter Rebecka. Så, nu är ljudet på. Ja, nej, det förebyggande arbetet är ju långt ifrån en quick fix. Det sträcker sig över mer än mandatperioder och därför krävs det modiga politiker som vågar hålla i och satsa på det förebyggande arbetet, eftersom det tar längre tid innan vi ser resultat. Jag tänker att det har gått mer än 20 år sedan både kvinnofridspropositionen och därmed också sexköpslagen och andra sådana viktiga attitydförändrande lagstiftningar introducerades. Då hade vi stora breda diskussioner om det. De unga killar som finns i skolan idag var inte med då. Vi behöver återaktualisera den offentliga debatten och då prata om just killars våld mot tjejer, eftersom återigen de unga berättar för oss idag att de känner inte igen sig i den diskussion vi har här idag om mäns våld mot kvinnor. De tror att det de gör är någonting helt annat. Så därför behöver vi specifikt adressera det våld som de gör och prata om de normer och värderingar som ligger till grund för det. Men sen är faktiskt också ett förebyggande arbete att lagföra de unga killar som faktiskt begår brottsliga handlingar tidigt. För det är att också mota Olle i grind från början. Tack. Och avslutningsvis Rebecka. Tack så mycket. Kort kommentar till hur vi kan stärka nätverket runt kvinnan och stötta henne till att lämna, så vill jag implementera ett helt nytt tankesätt hos både politiker och allmänhet, och det är att varför frågar vi inte, varför går han inte? Om han tycker att hon är så fruktansvärd och äcklig och vidrig, varför är han då kvar? När det gäller finansieringen så är min korta kommentar att regeringen ju har egentligen två sätt här att lagstifta den, alltså att man kan antingen lagstifta eller använda statsbidrag. Och vi har svårt att knäcka den här nöten med projekt och också uppdelning på kommun och statliga bidrag, och det behöver vi lagstiftarens hjälp med. Som Sandra säger, det förebyggande arbetet måste gå hand i hand med konsekvenser. Det vi inte har provat än är ju att faktiskt samtidigt visa samhällets konsekvenser och lagföra unga brottslingar samtidigt som de pratar om normer och värderingar. Så det ser jag fram emot att det sker. Och kort om kontaktförbuden. Jag antar att det är för att ingen får konsekvenser av att vi inte använder de tillbud som vi har. Det är mitt korta svar. Jag önskar att det fanns någon som reglerade det, såklart. Ja, Andreas Karlsson, hur sammanfattar man de här tre fullspäckade timmarna eller avrundar denna offentliga utfrågning? Det är en väldigt bra fråga, Fredrik, men man gör det genom att tacka för alla de matnyttiga, innehållsrika och oerhört angelägna dragningar och inspel som vi har fått från er som är experter på området. Vi har gått över tiden, vilket är ju inte så förvånande med tanke på vilket stort engagemang som de här frågorna röner, men också behovet av att faktiskt gå ifrån ord till handling. Och det tror jag man sammanfattar de här tre timmarna med, att mer, betydligt mer måste göras. Det är dags att gå från ord till handling. Vi har en konstruktivitet i justitieutskottet. Redan den här veckan kommer vi rikta ett stort antal tillkännagivanden till regeringen på de områden som vi har pratat om idag. Och i flera av dem så kommer, som det ser ut, justitieutskottet också vara enigt. Som Fredrik sa inledningsvis, vi kan ha olika politiska förslag och vägar framåt, men vi har ett gemensamt mål för alla partier i Sveriges riksdag, och det är att mäns våld mot kvinnor ska upphöra. Och för att det arbetet ska bli ännu bättre framöver har alla ni som har deltagit i den här offentliga utfrågningen bidragit till. Så där vill jag på justitieutskottets vägnar säga ett stort och varmt tack. Och vi hörs framöver. Där avslutar vi.
Tack så mycket. Tack. Tack. Tack så mycket.